Nu fredag. Vi säger varmt välkomna till det som är Toto-svenskan. Det har varit en overkligt aktiv dag här på K26. Det har varit inspelningar från 09.00. Ett rykande färskt Toto Balotto är ute. Sporttouchen har varit här. Testa Stör var inne och gjorde en liten träningsrapport. Och... Spelpodden. Spelpodden har givetvis den också varit inne och snurrat. Så det är på många sätt en väldigt eh, speciell dag. Men framförallt är det speciellt för att Freddy, jag Tapper och Jonte sitter i matchtröjor. För det är fotbollströjefredag. En, liksom, en av de bättre dagarna på året, tycker ja, jag. Ja, det är ju en stor manifestation eh, mot barncancer. Och det är just den här dagen där vi liksom ska ge den lilla, lilla extra skjutsen till liksom all forskning som har med cancer och barn att, ha att göra. med. Så att det är en dag man tar på sig liksom, sitt favoritlagströja. Mm -hmm. Ingo sitter i Island, du ja, sitter i AIK för ja, de som inte ja, kollar, ja, Jonte sitter i Kalmar, Tapper sitter i Bayern jag Nej, på... sorry, då kör <laughs> Vad händer? Då Får jag skjuta in där hur min dag började? Det var så fint. Jag bor ju liksom i lite AIK-kopplat del av Stockholm, alltså ja, norra delen av innerstan liksom. Så när jag kom ut... De flesta stadsdelar är ju AIK-kopplade på ett eller annat just, sätt, just, ska vi vara tydliga med. Men det, absolut den är ju väldigt AIK-kopplad. Men när jag kom ut imorse så mötte jag en kille som hade en AIK-matchtröja. Och om vi möts så han har AIK-matchtröja och jag har IFK you know, tröja så brukar det vara onda blickar som slängs emellan. Men idag var det som bara en fin förstående Nick mot varandra och jag tyckte det... Det sa mycket om vad den här dagen är. ändå. Jag, jag blev liksom glad av att ba, dagen började så. för mig. Det är just det som jag tycker är så speciellt med den här dagen. Dels framför allt det viktiga. Man går in och swishar åtminstone en hundring till det numret som vi alldeles strax ska läsa upp. Men att det någonstans symboliserar och visar upp den här otroliga gemenskapen som skapas. Där, Vi har ju ett par sådana liksom, tillfällen per år där man lägger lite rivalitet och känslor och gnabb och hets åt sidan och bara enas för någonting som är större och viktigare. Så därför tycker jag den här dagen är otrolig! Eh, 90 20 99 1. Och så swishar man en hundring? Till det numret. Och så gör man det prontissimo. Vi har lagt in 15 lax. Exakt. Vi tänkte den... att fan vi, vi sätter, sätter ner foten här nu. ska vi fan ja. skapa bra förutsättningar här ute i ja, samhället vi, vi och verkligen är, pusha in för forskningen här så att eh... Barn får en bättre behandling, för det är ju tyvärr inte alla barn som klarar en cancerbehandling. Du berättade om Knut förra veckan, ja. en kille som är med i det här laget som Barncancerfonden tagit fram med barn som då går igenom en behandling för barncancer. Och Knut var med i laget, men lämnade tyvärr oss i januari, åtta yes. år gammal. Stor AIK-are, stor fotbollssupporter, och det är för alla barn som går igenom de här behandlingarna just som vi gör den här, här manifestationen så är det. idag? Definitivt, det behövs mer pengar till forskningen, så se till att dra ert strå till den stacken, gör det idag, numret är 90 20 99 1, swisha åtminstone en hundring till det, så kan man liksom gå med ryggen rak med matchtröjan på. Ja, två bärs mindre idag. En hundring, perfekt. Har ni Exakt några så. speciella matchtröjor? Jag, jag ser att du har Lustig. Ja, är jag den... har Lustig. Matchanvänd. är, det för... den, den är ja, ja, definitivt. Fick det sammanhang. har allsvensk fotboll i den. Jag tror att det är derbyt borta mot eh, Djurgården. Mm. Där han ju kör, eh, vad heter han? Han som kastar kula. Ja, det <laughs> ja han körde, ni vet. När det bara var djurgårdare där och mm. AIK vinner väl med, det var väl tre-fyra. Vad kör Jonte för tröja Men kör ni verkligen bortatröja borta där? Jag, bort där ja på. det gör vi. Gör, ja. så, är det. så är det. Då spelar vi i uh, vitt. Så ja, då, ja. då var det då han körde den, det var bara, bara djurgårdare på den matchen mm. också men AIK gick ner då. Satte ner en liten fot där Marcus, och, du, och du se, ja. körde målchef. Så, så. Den bar han med en stolthet då, jag bär den med min stolthet nu. Jag kör den sista tröjan, Jonathan Levi, matchanvänd i IFK Norrköping då, som jag tjatade till med honom på fyllan. Han var så otroligt trött på mig där. Men som de här matchanvändartröjorna är ju heliga, de har man ju uppsatta hemma. Men just en sån här dag blir det liksom premiär för att få använda såna tröjor. Mm. Så jag går runt där lite stolt att den har liksom ändå lite så märken och den är lite småsmutsig. Ja, den, den har, har varit något ute Man ser att Levi har filmat lite grann. Ah, jo, jo, han har liksom jag, med märken det som på man... magen. Och så. Annars det är han ju otroligt ren igen. för att vara matchanvänd just. Ja han, han svettades ju inte så mycket när han spelar för oss men... <laughs> han, <laughs> han Stod rätt. Ja men det är liksom, det är inga såna, det är inga duellmärken utan nej, det är nej. filmningsmärken ah, på ja. dem. Det ska man vara tydlig med. Kan jag lägga in den lilla nuggeten också, Tapper sa att han har en levekropp innan här när han kom in i den. <laughs> <laughs> är äh, det inte en komplimang för <här> Levi? Nej jag tänker att vi skickar ner den så kan han få besvara det vid nåt tillfälle om det nu stämmer. Ja. Ja men jag håller ändå med Tapper, jävla... Tajta till sig ah, ja. Ah, ja. Eh, Jonte hade lite stress inför eh, liksom, vilken match det skulle bli? Ja, eh, jag hade en backup, en kff eh, support som bor i Stockholm, men den här dök upp på posten idag. Eh, Och det är så. året. Det är året. Va, va, hur högt håller du den de senaste liksom, tio? Alltså, den här är ju identisk, eller väldigt lik förra årets. Eh, men jag gillar att eh, de vita armarna, det tycker jag att det är en snygg detalj eh, från mot vad vi har tidigare. haft. Eh, sen så är väl eh, replikan, eller liksom den eh, som man köper i shoppen, betydligt snyggare än den med reklam på, för den är, alltså, är hiddy. Ja, alltså, jag, jag tycker ändå... Alltså, era två tröjor är ju ändå okej okay, ja, med reklamen. Men våran i, år, ah, våran i år har inte varit bra med reklam. Alltså, vi har två stycken magsponsorer. Så att, eh, men jag får skicka ett stort tack till eh, Kalmar och David Måsgård som eh, petade upp den här just för detta ändamål. Och bra tajming! Ja, verkligen. Ja, verkligen. verkligen. Eh, Fredrik Andersson, du har någon pyjamas på dig, men eh, noterade att du, du valde inte liksom Lukas Bergvall eller Mackan Danielsson eller... Nej ja, men ska vi visa de som tittar? Ja vi kan, vi kan väl göra det. Det är Tockmack <laughs> direkt upp på ryggen, nummer 20. Ja det är ju tröjan från Häcken då. Det är, det det är ju, det. ju samma size jag och Tokmak. Ja, jag tänkte säga det, det är det inte. Men den är, alltså, jag var ju lite skeptisk till tröjan först när den kom liksom, men jag tycker fan den, den växer på en. Och jag gillar också liksom hur jag har fått in, ja, men, sponsorerna liksom i samma färg som mm. tröjans färger. Det är lite bredare ränder i år också. Mm. Så jag gillar den. Aningen, så, aningen för stor Adidas-logga. Mm. Eller? Är det ja, inte det? Jag har inte tänkt på det så mycket faktiskt. Är det, det är den, alltså mina ögon dras ju ditåt. Alltså ja. jävlar vad, vad, vad stor den är. Ja, ja, men det, Adidas ska in med mycket pengar liksom, så kan ah, ja, ja. mycket liksom. Så är det väl. Desto mer <laughs> pengar, desto mer exakt. syns man. Exakt, det är Adidas och Mobil. Ja, hörni, vi, vi har ju någon form av körschema att förhålla oss till. Vi ska ringa Åslund idag och snacka lite Västerås, som inte har gjort mål ännu. Möts ju lite grann också, alltså Allsvenskans, är det Allsvenskans två tydligaste ytterligheter Nästa som möts i helgen? I Västerås med en tränare som gör debutsäsong och de spelar så modernt och det är man, man och treback och bolltrillande ska möta Haglund och Pelle Olsson som inte har något problem att stå lågt och sparka långt och old school och sådär. Det blir intressant att prata med. Vi ska också ringa Dogge. Vi har ju fortfarande inte riktigt tagit ner det som hände förra helgen, Ska vi inte blicka framåt mot helgens matcher? Det ska vi också göra. Men jag Istället att... Det känns länge sedan nu. Alla lag den... ska få utrymme här och prata om vi, vi ska, föregående omgång. Vi ska, vi ska ändå liksom blicka lite bakåt och mm. ta oss igenom <laughs> vad som hände på, på Strandvallen. Vi, vi andra aldrig... kan prata om den matchen annars. Okay. Det kan <laughs> vi ja, <göra>. Gärna för <laughs> mig. Det var fint att lä lägga lägger ut efter varje omgång, från, om det är från Discovery själva, förlåt om jag, jag kommer inte ihåg, om det är de. men jag tror det är de som lägger ut alla XG från helgen. Och Mjällby var ju överlägset bäst, XGI, i uppe på 3,67 ah, <laughs> alltså. <ja. laughs> Målchanser fanns. Ja, det får man ändå eh, vi, vi ska också såklart eh, både känna lite grann på vad som hände för Kalmar i helgen, men där finns det väl ju ännu mer anledning att blicka mot det som kommer skall. För det är en ruggig ångestpärla. Mm. Kalmar står på noll poäng, Blåvitt står på noll poäng, ni möts i helgen. Ja, ja, du, du måste, ja, jag kände mig ändå, började må lite bra här, solen kom ut och det är liksom, var som matchtröjan och sen så är du tvungen att gå den här vägen. Ja, ja. Är du inte li lite taggad? För Nej, inte ett jävla dugg. Ska du cementera IFK? Ja, men de kan ju cementera också. Ja, ja men du, du får ta glädjen där liksom. Att du kunde ja, trycka men, ner dem efter tre omgångar jag, på noll har jag pinnar. Har framstått som någon Nej, som Nej. Ja, men det gjorde det, det. för någon vecka sedan Ja, jag vet. Och det ja. har gått sen dess. Den där typen av haka som jag stick, stack ut då, den är ju liksom, tog man ju mm. bakom skjulet och Den är indragen. Gräv, ja. får, får, jag, ner, får jag bara ställa en snabb fråga? Mm. Tar du krysset nu? Ja. Ja. <laughs> nej, Det dödar dig! Jävlar vad snabbt han också! Det vi ska, där, ska till Borås Arena eh, matchen efter. Möta, och sen kommer vi hem och möter Gais efter det. Behöver stå på noll poäng inför den matchen. Men Borås ja. Arena har ni väl goda minnen från? Eh, från förra året ja, men ah. annars har det varit en ganska svår plats för oss. Ja, ah, mm. men hej. Det var Henrik Jensens Kalmar. Jo, jo men... Fortsatt Henrik Jensens Kalmar? <laughs> ja, jo absolut. Det har du en poäng i, men äh, ja, jag tar krysset. Fredde, hur känner du då? Du, går du fortfarande lite grann på målen efter de sista sju minuterna mot Häcken? Alltså det är Sirius hemma i helgen. På tal om förra året, Sten som var med i veckan, det var bara ett lag på planen, ni mötte Sirius hemma i fjol. Vad, vad, vad känner du inför? Det som ska. Nej, men jag hoppas ju någonstans att gubbarna plockar med sig sista kvarten från, äh, från Häcken-matchen. Överlag så såg det ju ganska bra ut men det finns ju lite detaljer att fila på liksom, i försvarsspelet och även liksom, ska det bli att bli se hur vi jobbar med vår höga press om det är någonting vi fortsätter med. för både mot Göteborg och Häcken så spelar de igenom den ganska lätt. Så ska det ska bli intressant att se om de har justerat det lite för att eh, vi vet att Sirius också är otroligt eh, kontringsstarka eh, så att vi vill inte genom allt för mycket ytor där uppe. och Jocke Persson och Saleh vet vi är bra offensiva pjäser så vi ska inte ge dem för mycket utrymme för då blir det ingen lätt match och oavsett det så kommer det inte bli en lätt match. Men hoppas att eh, vi har haft en ordentlig genomgång på, på matchen och det berättar berättade Danielsson också att ja, men vi har filat på lite detaljer och ska fira på detaljer. Så det ska bli en rolig match framförallt och ja, men som sagt som du var inne på, det var inte så roligt förra säsongen på hemma, hemmaplan. Vad känner du? Fatsäs? Laget är ju relativt klart, även ifall Tokmak hoppar in och gör två så är väl han inte fysiskt redo att starta ännu. När kommer han in nu? Han fick väl en kvart ungefär? Ja, fick en kvart. Och... Han kanske har 20, 25, 30 det i sig nu då? Exakt, verkar, ja, men så är det ju. Eh, och det men... har ju Djurgården varit tydlig med, och han också. Alltså, han, har ju inte, han har ju varit en typ av frysbox nere i ungen liksom, så han har ju en liten period när han ska komma in i tempo. Men bara den kvaliteten vi de fick se mot Häcken så uh, kommer in med den och står någorlunda rätt så är det en spelare som, uh, som ger en ny dimension till vårt anfallsspel. Så att jag hoppas att han får i alla fall en 30 minuter, såklart beroende på, på som, så. Men Vad känner du kring centralt mittfält? då? För där hade Vi ju ändå en premiär mot IFK Göteborg där Rasmus Kyller går sönder. In då kommer Sabovic och gör en bra match. liksom Inga konstigheter där. I nästa match så är Sabovic bänkad och då startar Albin Ekdal. Det ser lite sämre ut på centralt mittfält. Ja, oh, äh, över, äh, la, Överlag var det så. Det inte var, på, inte, var inte han som liksom nej, gjorde en jag sämre säga, insats. Albin är ju på något sätt inte usel, men han är ju heller inte... Alltså hela laget var ju rätt svaga i, i liksom 70 minuter mot Häcken. Känner du att, så här, ja kanske tillbaks på bänken och in med Sabovic, eller vad känner man där? Nej men jag tycker väl någonstans ändå så investeringen vi har gjort det i Albin Ekdal, sen är det klart han handlar jättemycket om hans fysiska form, men nu spelar han ju ändå liksom från start förra matchen och jag tycker någonstans att vi ska fortsätta bygga på det för att Kyller är ju borta hela våren. Vi har inte fått något exakt liksom, datum när han är tillbaka, men någonstans så har väl kanske Albin Ekdal lite mer liksom, defensiva kvaliteter liknande Rasmus Kyller än vad Besar har. Sen har Besar varit otroligt fin när han har kommit in, men det kanske blir lite mer kort på bekostnad av Lidsholm för Lidsholm har ju inte liksom marknaden, varken mot uh, Göteborg eller Häcken. Vi såg mycket av liksom, hans kvaliteter i Svenska Kuppen men när Allsvenskan har dragit igång så tycker jag att han har tappat lite så att eventuellt om Besard går in istället för Leach Holm. Men jag tycker att det är lite, lite hugget som stucket. Men jag tycker absolut att Albin Ekdal ska starta som den tydliga ersättaren för, för Rasmus Schüller och kanske mer diskutera liksom Leach vs Besard på det centrala mittfältet. Får ah, okay, okay. jag bara ställa en snabb fråga där? Alltså just det här jag tänker på, förra våren där ni försökte skohungra in Oliver lite här och var. Alltså, är det inte dags att släppa det då? Alltså om, om Sabovic är betydligt bättre än Ekdal, är det inte bättre att låta honom spela då? Och vänta tills Ekdal kommer i, i form? Förstår du vad jag tänker? Ja, jo, men jag, men jag tycker Ekdal han gör det ändå jävligt bra mot Häcken. Han har mycket bra sekvenser i försvarsspelet och mycket viktiga brytningar och även liksom, liksom med uppspelsfasen så är han bra. Så att jag tycker inte så mycket att man ska skohorna in honom. För Oliver Berg var lite att vi skulle få in honom i en position som vi kanske inte riktigt ja. hade i Djurgården. Albin Ekdal har en ganska liksom, tydlig roll på det här centrala mittfältet som då kanske inte Oliver Berg hade på samma sätt när han var spelade i Djurgården förra året. Så jag tycker inte att här, skohorna in Albin Ekdal är väl mer liksom, att här, men han måste komma i matchform och hitta med den fysiska formen. Men äh, Albin Ekdal har ju liksom en mycket högre nivå än vad, vad besad har. Sen har besad liksom varit jättefin i Svenska cupen han har spelat, även när han kom in mot, äh, mot Göteborg. Så att det är lite huvudbry såklart i, i Djurgården på det centrala mittfältet. Är man elak om man säger att, alltså Rasmus Schüller är ju jätteviktig. Alltså, för ja, otroligt alltså, viktig, otroligt det, det har vi märkt tidigare ja, när han var borta men, också. Men, men, äh, Alltså, Folk får, förstår vad jag menar här, men är det något vi har pratat om så är det att det, finns, det är väldigt befolkat, i Djurgårdens centrala mittfält. Alltså, Där finns Lichholm, där finns Albin Ekdal, där finns Rasmus Hyller, där finns Magnus Eriksson, eh, Besard Sabovic. Eh, är man elak om man säger att så här, Rasmus Hüllers skada kan också vara lite blessing in disguise? För att vi har ju haft ett Djurgården som... Det har ju varit återkommande att det har kommit rapporter om Disharmoni, att spelare är missnöjda med speltid och att det också har gått ut kanske lite grann över liksom, det har blivit irritation och det kanske har gått ut lite över resultatet. Vi minns förra våren. Hade Kyller varit hel så hade kanske Albin Ekdal inte fått den speltid han förväntar sig. Det är en stor stjärna, och han ska in och så ska Besard ha sin speltid. Samtidigt är Magn Eriksson lagkapten. Nu försvinner Kyller liksom vilket ger ännu mer speltid mm. till Albin, vilket gör att Besard är lite närmare startelvan och kommer få sin speltid. Alltså nu blev det helt plötsligt lättare att hålla alla nöjda. Fattar du vad jag menar? Ja, alltså, ja. Lite då... flax, men ändå såklart oflaxat det kyller. Men nu är ni numerärt liksom, ganska bra där. Ja, men och det pratade vi också mycket kring Albin Ekdals ankomst, så att så här, ingen kommer förvänta sig att Schiller ska spela 30 matcher, ingen förväntar sig att Albin ska spela 30 matcher. Nu är det såklart en skada som kommer på Schiller men han är också liksom börjar bli lite äldre, så, att så här, han har ju inte heller liksom 90 minuter i kroppen hela, hela tiden. Och vi såg redan det förra året, att det kom lite småskavanker på honom. och så här, Mange Eriksson tror jag mer har hittat en, en, en roll i Djurgården som det kanske inte var lika tydligt förra året när liksom Oliver Berg kommer in och någonstans liksom tar över Manges roll på det där centrala mittfältet. Så att jag tror harmonimässigt så är det harmoniskt, liksom med de här sex centrala mittfältarna vi har i Djurgården just nu och alla någonstans har sin sin tydliga roll i, i det här laget. Sen så är det väl mest synd kanske om, om Besard för att jag tycker att han, han visar kvaliteter som någonstans visar att han förtjänar att spela i ett topplag i allsvenskan eller någonstans ute i Europa. Så att han vill nog ha speltid för att kunna liksom bevisa sig om han liksom vill dra vidare i sommar. För att Just nu har vi ändå gjort investeringar på det mittfältet. Ja, nu, Åslund kommer in sen när Bergvall lämnar. Så att Det finns ju ingen liksom, tydlig rotation som gör att Besard kommer få en tydlig startroll Nej, i Djurgården. Men nu, vilket är, är ju, otroligt synd, för när... att han gör det så otroligt bra när han väl får chansen. Men nu när chiller är out så är han ju tydlig trea i alla fall. Mm. Alltså, han har ju gått före Mange, i två, både mot Göteborg borta och mot Häcken hemma. Så det är Besard som byts in före Mange. Mange får ett par minuter på slutet för att någon är... Kanske lite trött och tanken är slut och hans vänster fot är fortfarande känslig och kan skapa grejer. Men han har ändå petat sig förbi en spelare i den hierarkiska ordningen. Och sen får vi se alltså vilket skick kommer Kyller tillbaka i. Och, så där. Så att det... ja, och när kommer han tillbaka? Ja, exakt, det är ju ingen exakt. som riktigt vet vad det är för typ av skada han fick. Om det är ett, ett benbrott eller om det är en, men, en, någonting som är nära en spricka eller vad som helst. Det har inte Djurgården kommunicerat än. Men det är tydligt att han är borta hela våren i alla fall. Och nu är det två centrala mittfältare på bänken istället för tre. Och mycket pe pe pekar ju på att de centrala mittfältarna kommer få speltid. Sen hur mycket man får, ja, det vet vi inte. En av de matcher som jag tror kan bli mest underhållande den här helgen i alla fall. Ett Sirius på full pott som gillar att lira ja. boll och som har offensiva spelare och liksom, de minns hur det gick när de var där i fjol. Mot ett Djurgården som kommer lite grann flygande efter slutkvarten, men också lite frustrerad över att så här, fan, det vart inte tre poäng. Ja, det var ju någonstans årets första käftsmäll skedde ju liksom mot Häcken ja. nu, så jag tror också att så här, vi, vi ska vara glada att vi får med oss krysset och jag tror jag har gjort mycket med liksom också den här lagsammanhållningen. Att, så här, fan, vi är någonstans tillbaka i känslan den här Conference året där när vi gjorde det så bra ute i Europa. Alltså, det var, pratade man så mycket om liksom känslan i laget. Jag tror mycket att det här krysset har liksom förstärkt den känslan ännu mer för den här truppen. Eh, och sen som du är inne på också, Sirius som har två raka segrar i Allsvenskan. Så jag tror det kommer att bli en, en, en kanonmatch på, på söndag, otroligt tror på. Och avgör på matchens sista spark också, mot oss. Eller huvudknopp mm. liksom. Exakt. Det är ju typ samma, alltså det är ju liknande match som Djurgården gör mot Häcken på ett sätt. Exakt. Men jag tycker att egentligen alla fem matcher den här helgen känns väldigt roliga och ovissa. Alltså, Mjällby-AIK, Västerås-Halmstad, Kalmar-Göteborg, Djurgården-Sirius och vi mot Guys. Det är ju fem matcher, två rena ångestmatcher. Ett Västerås-Halmstad som man inte riktigt ser hur den kommer bli och sen Mjällby mot AIK. Mjällby har sett hur bra som helst, och AIK har ändå svajat men ändå tagit fyra poäng. Ja och Djurgården-Sirius känns det som det kan bli ett riktigt sjöslag. Hela helgen känns riktigt kul. Alltså. Oh, ja, oh ja, rolig ska den bli. Men sjöslagsmässigt att Djurgården-Sirius kan bli värst. De andra matchen är lite Västerås IFK jag... Norrköping-Gais kan bli 5-0 det... åt båda alltså. ja, Västerås... <laughs> alltså, er match mot Gais och Kalmars match mot Blåvitt den tror jag ändå kommer prägla sig av Alltså det är tre av fyra lag som står på noll poäng. Jag tror att det kommer leta sig in lite resultatsynism i de här matcherna. Medan Västerås vet vi om, de kommer ha 95% boll mot Halmstad mm. som kommer ligga på rulla och kontra. Den vet jag ju också att så här, när jag står igång den så vet jag redan nu ungefär hur det kommer att se ut. Djurgården-Sirius tror jag att den kan bli, den, den har ju potential att bli 3-3 igen. Ja men ja, alltså, jag tror att det kommer vara så i oss mot guys också för jag tror att cynismen inte, jag tror snarare det att vi måste bevisa att vi kan spela offensivt för vi gjorde ju inte det alls mot Mjällby, blev ju helt överkörda och då ska vi bevisa det mot guys och guys har ju också sin grej att de ska aldrig bromsa utan de ska bara framåt det kan bli total kaos på Parken. Det kan ju verkligen bli att Gais får in 1-0 efter sju minuter och vi tappar igen och det blir 0-6. Jag tror också det kan bli 4-0 till oss eller 3-3. Jag tror att det där kan bli en helt dalen match. Helgen känns väldigt oviss. Vi får se. Innan vi ska ringa Åslund och sen efter det ska vi snacka Kalmar och Peking lite mer. Ja, det ska vi göra. Så tänkte jag bara ta lite nyheter som har dykt upp. Ute i eh, Sverige. Ett, Borås. Tränar cirkusen där. Mm. Där Jimmy Tulin verkar närma sig ett jobb i eh, Skottland mm. efter att ha nobbat... Vad var det han nobbade? Var det Ferencvaros? Ja, det, det var väl något uttalande om att så här, det, är mycket, det är lag på mycket högre nivå än Ferencvaros mm. ifall jag ska lämna. Nu verkar det bli stora mäktiga Aberdeen. Som han väl ändå fått nobben av innan också? Ja, det sägs ju det. Ja. Men nu verkar de ha ångrat sig då, och så ska han dit. Och i så fall ska Hiljemark ta över. Mm. Pigg upp. Ja, det, det känns som en elfsborg värmning då, som ah, de brukar ja, ja. göra med spelare, fast det istället är på tränarposten. Liksom, att, eh, vi, säljer, eller vi blir av med någon här och då kommer liksom Arber i hem, det är ju samma grej fast som tränare då så yeah. att det, det är ju, det, är ändå, det har ju någonting, det är väldigt Elfsborg och Stefan Andreasson om inte annat. Ja ah, det är det Fina Abedin, som var senaste laget utanför Old Firm som vann eh, skotska Premier League. Ah, den lilla 1995. Mm, 1985 Men han, är ju, han är ju tränare för uh, Allborg nu va? Ja mm. ah, exakt. Eh, han var 31 år! Han, ah, han det släppade ju av som spelare och gick in i staben redan som 27-28 åring eller vad det var. Eh, Skadorna ju... satte stopp Ja, liksom. ja och eh, han, han lovordade sig ganska mycket där så att det är säkert en spännande tränare, det ska bli, ska bli kul att se. Det ska det definitivt, och får i sådana fall med sig Wettergren. Jag, om. Mm. Att det blir liksom jag vet inte vem som blir, om det blir huvudass eller fall det blir som Djurgården, att det är dubbla huvudtränare. Men Vad sjukt gammal man känner sig av att den första från den u underbara sommaren går in som tränare i allsvenskan. Ja. Alltså, det är ändå u ja, äh... där jag var vuxen. Hur fan kan en där vara tränare? Man måste väl också vara en av de yngsta huvudtränarna i allsvenskan på jäkligt länge? va? Ah, om inte den mm. ja Visst måste det vara så? Alltså, han är, 31 han år och gå in som huvudtränare och jag även haft så här, två år som tränare i Aalborg. Ah, mäktigt om det är bra ja Poppars Det blir intressant är intressant också. Alltså, intressant kombo med Wettergren. Med, Vettergren. Jag tror det ja, med ju... den erfarenheten mm. och rutinen. Han och också, kan han klubben. Ha tränat, så han har ju tränat och spelat ihop med halva laget. Det är väldigt konstig dynamik. Ja, för det var också så roligt när det gick någon timme, eh, gick väl ett dygn eller något och så kom nyheten om att Johan Larsson förlänger. Mm. Alltså, han kommer ju ha ett par gubbar i laget som är alltså är äldre än honom. Som, är, som var liksom ledare i Elfsborg under tiden Oscar Hiljemark kom fram som ung spelare. Ja. Alltså det är väldigt konstig dynamik en ja, verkligen. Liksom. verkligen. Eh, men, men, men big balls ja. move liksom. Ja, alltså, verkligen. Och känns väldigt logiskt någonstans. Alltså vem, vem, det är väl typ brännande de hade kunnat kika på. Ja. Alltså, om vi kollar på svenska tränare och plocka in och Hiljemark känns ju någonstans klockrent nu när man hör den förflyttningen om Thelin nu lämnar feberdin. Hur var det för dig Svanen när Fredrik gick in och blev din VD? Det måste vara ungefär samma som för Johan Larsson när Hiljemark nu kommer in och blir hans? Ja, alltså de kanske har samma lösning också, att, Freddi, alltså, att Hiljemark bara står på pappret. Mm. För den har ju, det är Hult alltså, och Johan Larsson som styr alltså, laget ändå. Det är ju jag, det är jag som bestämmer. Men sen får Fredrik stå som målvakt. Yes. Och liksom, ja, bara utåt sett. Så Hiljemark kommer få det tufft om med andra ord. Det ja, ja, ja. kommer att dans på när han kommer in till Borås. Så då kan vi, säga, då, vi kan säga redan nu att om de annonserar att Hiljemark blir huvudtränare och wetter blir ass, då vet ni om att det är Wettergren som bestämmer. Wettergren mm. och Johan Larsson. Ja, precis. Ja. Och Johan Larsson, ja. Hiljemark får stå bara på pappret utåt ja. för att de vill slå någon form av rekord och ha den yngsta tränaren. Eh, en annan nyhet som ju var jävligt rolig att den eh, dök upp, In eller egentligen inte jävligt rolig, men vi hade ju Enes med ja, det i onsdags. Så ni såg nyheten som kom i morse? Ja, Avslag på nya arenan. Och ni såg också, såg ni anledningen till, till avslaget? Eller? De, de har ju planerat det var någon miljönämnd som ja. har klivit in här, här. Men framförallt så var ju det roliga, Enes körde ju ganska hård mot och såg på kommunen. Att de inte ja, gör typ. sitt jobb. Alltså, och den är ju rimlig. Alltså Kommunen har ett allsvenskt lag men kom och kommunen äger Finnvedsvallen. Och de lyckas inte hålla Finnvedsvallen i ett skick som gör att det är lämpligt att spela allsvensk fotboll där. Mm. Även deras träningsmiljö som också drivs av kommunen. är Inte bra nog för att de lägger inga resurser. Deras vaktmästare ska också ratta badplatser och tömma soptunnor. Och, så de har inte tid att sköta det där. Nu kom ju då nyheten ifrån, ja, ifrån Värnamo Nyheter. Chockbeskedet. Domstolen säger nej till nya arenan och sen under det går det att läsa kommunen anses inte ha utrett tillräckligt så även där har kommunen liksom inte lagt ner det jobb som krävs för wow. att få den här arenan. De och, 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 och anledningen är ju att den inte byggs på tillräckligt hållbart sätt ur ett, miljö, ur ett miljösynpunkt. Ja. Det är det som är anledningen. Men eh, visst är det också it. så att <laughs> de inte sjukt. har dispens längre? De kommer väl inte få spela där 2025? Väl? Alltså Nej, det, det, här, det här rör ju till saker enormt för då, då kommer de inte kunna spela i Värnamo nästa säsong. Det låter ju helt sinnessjukt. Ja, för att de fick väl den här dispensen mm. för att de också kunde Exakt presentera en plan över att vart och när och hur kommer mm. vi byta arena? Så att men så det här de... är bara tillfälligt. <laughs> men, men, ska, vi ska vi ha ett lag i Allsvenskan så spela alla sina hemmamatcher i en annan stad? Det ja, låter ju helt... <laughs> det var, väl, lag var inte det lite samma sak med Dalkurd? De flyttade väl från Borlänge till, Jävla det Gävle, eller Studenternas? Ja, men jag tror inte att det var för att arenan inte var... De spelade ju på Brages hemarena vad den nu heter. kolla mm. jag på dig Tapper, för det känns som att du kan. Jag ska kunna jag är trött idag svanen. Ja vi var ju, vi var ju på Alba-golf igår. Tapper hade också någon show där. Men det, det, det var... alltså, vi spelade golf i fyra timmar igår och det var så, det, så jävla roligt. Vi gjorde ju också liksom elitspelartester i fotboll i tre timmar innan det så att man ja, var ju trött. Men det var framförallt roligt att vara på Alba-golf och se Freddy, och Ingo och gänget försöka träffa bollen. Sen var det också roligt att såhär, jag spelar ju golf. Mm. Det tycker jag är kul liksom. Men det var roligt när hela gänget som inte spelar golf var såhär, vi har spelat golf i fyra timmar. Och mm. man fick sitta där bredvid och säga, ja alltså det var en rundatar. Mm. När man spelar golf så spelar man golf i fyra timmar. Och efter man har slagit varje slag, går man inte sätter sig i en soffa och dricker en bärs. Utan man går, liksom, slår man bollen 200 meter, då går man till den bollen och slår igen. Ja. Och så håller man på så. Förstår... De är helt slut gubbarna. Jag förstår inte hur ni som är amatörgolfare då, eller? Amatörer är... och ja, amatör. ja, ja men okej. Okay. Tjänar du pengar på det? Ibland. Som inte är vadslag med dina polare? Nej. Nej. Jag förstår inte, man både, alltså så här, både finns tid för eh, jobb och familj i den ekvationen. Om en runda tar fyra timmar. Det finns det ju inte, man får ju offra saker och ting. Okay, ofta så gjort? hittar man ju, alltså ofta kör man ju de här söndagar 06.00-tiderna. Är du med? De är hemma till tio då är ju familjen precis här till frukost. Men det är därför de Alba Golf är så bra, då tar man med sig familjen dit. Ja, kan de ja, ja. sitta och dricka lite läsk och käka lite pizza och vi dricker lite bärs och spelar lite golf. Toppklass, eh, top simulator golf ligger också i Sturegallerian, ja. så att mer centralt än så är fan mig om omöjligt att trevligt hade vi! Ja, det var men, så bra. Men dalkurd ska vi Man, du säga, man alltså... ja, det hade velat säga tappers sving. Trist att han inte dök se, upp alltså. där. Det hade velat Jag har kört golf en gång och jag spelade ju hockey när jag var ung. Jag körde mycket hockeyslag i golfen och Ingen bra det gick inte alls nej, bra. Ingen bra bra körde mycket innebandyslag. Men jag fattar inte sporter där man inte ska gå på kraft. okej jag vet inte är inte ding. Nej, nej verkligen. Men det är dalkurd. De det väl för att de ville typ öka sitt upptagningsområde. Ja råd, exakt, så ja, ja, exakt. för att Brages arena är ju godkänd för spel. Liksom. Ja. Så där är det inga, inga smaskmaskiner. De, de har ändå så här, hittat pengar, 210 miljoner för att bygga den här toppfräscha arenan i Värnamo. Mm. Alla var så jävla glada när beskedet kom. Som skulle det och, heta Ladan också. <laughs> exakt. Ja, just det. Mm. Och sen kommer mark och miljödomstolen och upphäver hela detaljplanen. Fina fina mark och miljödomstolen. Mm. Klart det man var... känner sig mot... I Enes måste känna sig otroligt men... motarbetad men det är... alltså. på små... fotbollen är så otroligt motarbetad. Ja, <laughs> Jonte har ju dragit valsarna nere i Kalmar också. Ja, alltså, ja det, är det har ju kommit nya, som... nya grejer där som vi kan ta sen när vi, när vi kommer in på jo, oss. Jo, det, men Värnamo, det är... Värnamo, Värnamo kör ju ändå, du, du har ju suttit här och pipit över era förutsättningar. Pipit? Ja, det har du gjort. Men Enes kommer ju ändå att köra en hold my beer. Ja, jo, det gjorde han faktiskt. Det som jag tyckte var intressant med den intervjun det var ju att han peggade lite för att eventuellt dra. Gjorde han inte det? Han bara, jag kanske riskerar mitt jobb nu men ja, jag, ja, ja. jag, jag reagerar lite på det. Jag vet inte om ni tänkte på ja, det Ja men också. jag kan ju förstå att man ledsnar. 100%. Alltså vad är det för förutsättningar? 100%, 100%, 100, alltså. Det är ju en frustration som, som alltså för deras del kan jag tänka mig att den är ännu värre än vad den är för, den är för oss, men som sagt vi har ju haft, vi har ju fortfarande det här konstgräset då som har tagit fyra månader nu och det går fortfarande inte att skotta när det är snö för de har lagt för lite sand. Men ni under kan matta. i alla fall spela på guldfågen? Knappt. Ja, jo, jo. Den var bedrövlig i måndags. Ja, var den jag. var grön och fin men, <laughs> men... hur känns det nu då? Vad sa du? Känns det nu då? Det har ändå gått några dagar till. Nu borde den vara bättre. <laughs> eh, hörni, vi ska ringa Åslund. Innan vi gör det så har Tapper någonting han vill berätta för oss. Det är att vi gör Tuttosvenskan som vanligt tillsammans med ATG. Vi har ju Tuttotrippen i helgen. Vi hade två raka, sen blev det en rejäl torsk i helgen men nu ska vi tillbaka upp, upp på hästen. Och, den här känns given. Högt odds också. 6.44 på över 2,5 mål i Djurgården Sirius. Eh, över 2,5 mål i IFK Norrköping Guys Och att eh, Kalmar rakt av slår IFK Göteborg. Eh, så antingen sitter den här eller så har vi lyckats jinxa iväg Jonte. Och det blir mig också glad. Eh, så det, det är bara att rygga in på atg.se slash tutto som vanligt. Och nästa torsdag är det ju vårt stora event. Tutto live på O'Learys 12. Eh, det är nästa torsdag va? Eh, onsdag, eh, onsdag, onsdag, onsdag exakt. Ja, okay. jag, jag tänkte, det är inte, det är, det är inte bra <laughs> fotboll nej. på torsdagar vad är det som händer. Nej, nej. Men klock, eh, det, nästa onsdag, så på O'Learys 12, det kommer vara fotboll, en kväll quiz, fina priser. En riktig levande häst ska vara på plats och mingla i baren vad jag har hört. Det tror vilket... man inte riktigt på, men vill man veta <laughs> ja. det så kanske man ska ta <laughs> eh, sig dit. Ja, man måste boka plats, eh, för att det är begränsat med platser och eh, det är en symbolisk summa på 49 spänn. Nej, nej, nej det, är, det är helt fritt att boka fritt bord. Att boka. Ja, exakt. Man bara går in och ah, bokar okay. bord. Ingo har lagt i avsnittsbeskrivningen, skickar ut den i chatten så det är det bara att boka era platser från 19.00, öppna dörrarna. ska vi ha en fantastisk fotbollskväll tillsammans och kika på lite häst och grejer. Ja men kom dit, det kommer vara skitkul. Och, eh, det kommer det vara. Det, var. det dreamteam på plats och en häst så det är bara... Det är bara ja, framförallt, hästen. Ja, <laughs> framförallt hästen. Kom för hästen. Tack. Ska ni rygga spel måste ni vara över 18 och har ni problem går ni in på störlinje.se istället eh, som vanligt. Stort eh, tack till ATG. Nu ska vi ringa Patrik Åslund som står på noll pinnar som också har två liksom, riktigt fina insatser i ryggen mot två liksom, bra etablerade, stora allsvenska lag. Väldigt fin både försäsongscup och säsongsinledning. Av ah, verkligen. Det var ju sån man var lite spänd på att se men man var kanske inte beredd på att han så snabbt skulle vara så bra. Nej, men man undrar ändå så här, när man står på noll på, så alltså, hur, hur tänker man där? Det liksom? alltså, mm, börjar tre... ju framställas som ett rea pris vad vi betalade ah, för honom. Ah, verkligen, verkligen, verkligen. <laughs> eh, vi säger välkommen <laughs> tillbaka till eh, Patrik Åslund. Hur läget? Tack så mycket. Det är bara bra faktiskt. Hur det själv? Det är toppen, får man lov att säga. Du, mm. Vi kastar oss rakt in. Halmstad som väntar i helgen. Hur känner ni för det? Ja, det ska bli, det ska bli en rolig match faktiskt. Vi, vi är väl lite revanschugna nu efter de två första omgångarna. Så, nej, vi, ska, vi ska försöka få våra första poäng nu. Det känns ju jag tog upp det tidigt i avsnittet här, det tidigt ju här, känns verkligen som en match mellan två ytterligheter. Alltså Halmstad, som har liksom Pelle Olsson och Haglund och 4-4-2 och mot Blåvitt fick de inte låna bollen på 90 minuter mot liksom Västerås, den pigga nykomlingen som spelar manfotboll och, man och bolltrillande. och så där. Känns det på förhand som att man redan nu vet vad det kommer bli för matchbild? Eller? Eh, ja, att alltså jag vet inte. Eh, det är väl liksom så att vi, vi försöker väl gå och spela vårt eh, spel varje match och vi har väl en sån liksom, ja men matchplan att det är klart vi vill ha bollen eh, och kunna liksom, eh, ja men kontrollera, kontrollera matchbilder. Eh, sen är det klart att vissa lag passar, passar oss bättre än andra men det finns ju alltid, kommer alltid finnas olika utmaningar med med lagen och, och det här blir en ny match med liksom nya utmaningar. Så vi får se vart den leder någonstans. Hur känner ni då? För att Jag kan tänka mig att så här, det har varit lite tufft mentalt kanske att göra två bra insatser mot liksom AIK och Elfsborg, två etablerade allsvenska lag som har varit uppe länge och liksom brukar ofta vara topplag och sådär. Alltså, ni gör bra insatser men får inte mer. Poäng. Börjar man liksom grubbla och tänka att man ska ändra grejer eller kan man trösta sig av att fan, insatserna har varit bra? Spelar vi bara så här borde poängen komma. Ja, nej. Alltså, vi, vi känner inte alls att vi, vi liksom är stressade eh, över att det inte fungerar. Utan vi, det är som du säger, att vi, nej, vi har ju spelat liksom bra fotboll och, och sen är det ju bara det här sista liksom som, som saknas. Typ förra matchen hade vi ju, Amen. Vi hade ju lite öppna, öppna lägen, straff, så, så jag tror inte att eh, vi kände oss stressade på det sättet, utan det känns mer bara som att eh, vi väntar på att det ska klicka lite, och sen så tror jag att det kommer gå framåt. På tal om den där straffen, var du sugen på att ta den eller har du kollat lite hur de gör där ute i stora världen när en tar bollen för att ta emot sykningarna och sen lämnar över den till han som faktiskt ska slå straffen? Det var, det var exakt det vi, vi pratade om. att eh, det, Jag skulle ta den och, och liksom, eh, ja, men, kanske stå emot lite sykningar. Eh, Och Sen så skulle jag lämna över den. Vi har ju bara, ne, vi har våra straffskyttar. och det, det, det är bara att respektera det. Och Sen så tänkte jag så, ja, men jag får ta lite sykningar. men han lämnade över bollen direkt. så det behövdes inte. behövdes Blev du inte lite sugen, då? När du står där. och du står väl typ... 12-13 meter med bollen i handen. VSK har inte gjort målen ni har gjort en bra match. Blir man inte lite sugen på att bara säga till lagpolen att jag smäller in den här själv? Ja, jag vet inte om jag hade bollen i handen så Jag gick bara fram någon meter. Ja, ah, just det. Ja, du stod bara där som att du liksom ja, laddade jag stod upp för att så här, det är jag som ja. ska ta den. Jag, jag hörde det på sändningen efter också. att, att Jag kände att det var lite, lite, lite långdraget, att folk började dra lite slutsatser att jag skulle sno den där. Men, Eh, ja, det, det var väl inget jag tänkte på, att jag skulle ta och under ja direkt. Ah, Okej. Okay. Eh, vi får se vem som slår eh, nästa. Får de nytt förtroende, eller hur funkar ja, det, det, det när man missar? Jag. Ja, jag vet faktiskt inte. Vi har inte haft så många straffar liksom, som vi... Eh, jag tror inte vi missade någon förra året, eh, så jag vet faktiskt inte hur de, hur de tänker där. Eh. Vad säger du annars om din egen inledning på den här säsongen? då? Du var ju briljant när jag satt på Friends Arena och såg dig. Framförallt i första halvlek kändes det som att du gjorde vad du ville eh, mot AIK. Även matchen mot Elfsborg tycker jag att du var liksom en av planens bästa. Hur känner du de här första, efter de här första två matcherna i allsvenskan? Nej, jag känner väl att, eh, att eh, ja, men jag har väl kommit in i det ganska bra. Eh, det är ju alltid lite som här, den här med tanken på hur, hur, vad det är för skillnad på, på Superettan och Svenska Kuppen gentemot allsvenskan. Men jag tycker väl att det, det har gått bra. liksom. Man har kunnat liksom applicera, applicera det man gjort innan här också. Och sen har det ju bara gått två matcher så det gäller ju bara att sen liksom fortsätta. Det är så många matcher kvar också så det räcker inte med att man har gjort det liksom bra, eller hyfsat bra, nu två första, utan eh, man, får, eh, man får jobba vidare och sen så att det liksom, eh, fortsätter hålla i sig de resterande matcherna. Hur var det annars att spela allsvensk fotboll på er hemmarena? Det var ju bra jävla många år sedan det bedrevs allsvensk fotboll och det var liksom lapp, mer eller mindre lapp på luckan. Hur var det att kliva ut i en allsvensk hemmapremiär? Nej, det var, det var magiskt. Det visste man ju innan att det skulle liksom vara alltså, hur, hur roligt som helst att bara få spela ja, men alltså för oss själva också. Att det är ju vi som har gjort det här jobbet och, och verkligen eh, slitit för, eh, för att vi ska kunna sätta oss i den här situationen och, och få spela på den högsta nivån. Men också liksom så här att eh, man spelar för så många andra i stan som har bara gått och väntat på det här. Eh, alla supportrar och sånt här. Så det, det blir extra roligt när man vet att det är så många andra som bara njuter av att se oss liksom gå ut och spela där. Vi måste ju också ta upp att i sommar så blir det ett klubbbyte för dig. Det blir spel i Djurgården. Berätta kort bara hur kommer det kommer sig att valet föll på, på Djurgården och lite om så här uppgörelsen att spela klart våren med, med VSK och sen byta. Ja, nej men det... Det var väl liksom, jag kände väl att, att jag ville hitta det som liksom, passade mig bäst. Och den här lösningen blev, blev liksom bra för alla parter. Det är ju ofta liksom så att, alla, alla måste ju vara nöjda. Och jag, speciellt liksom, jag själv, det är mig själv det handlar om. Så jag vill ju vara liksom nöjd med, med vad jag gör för val och, och är noga med liksom att att jag tar ett val och, och det är väl liksom också en, en pusselbit i det där. Det är väl att jag känner liksom att, att jag vill spela den här första halvan. Dels för att jag hade spelat Allsvenskan innan och har en sån liksom stor, stor passion för, för Västerås och vill göra den här resan tillsammans med, med laget, klubben och allt det här. Och sen så passar det bra liksom för, för de andra parterna också att, att det blev på det här sättet. Att man, Ja, men ansluter i sommar. Hur svårt är det att inte liksom sväva iväg och börja tänka på att fan snart springer runt i den här snygga tröjan som jag har på mig här nu. Att, liksom, att ändå behålla fokuset i Västerås när man ändå har en ny klubb klar. Ser ut, måste det var, att, vara, ser ut att vara ganska lätt. Att ja, men det är ja, ja, bara varit. svårt mentalt kan jag tänka mig ändå, liksom att ha någonting klart i huvudet och man möts om några omgångar och sådär. Nej, jag har fått det. det är klart att liksom jag, jag vet att den här frågan liksom har ju ställts och, och, men jag, jag, det är väl som jag sagt innan att så här, alltså, jag vet inte själv. Jag kan inte svara från, från andra perspektiv, men för mig så, så har jag ganska lätt på att liksom, vara i nuet och bara tänka att nu, nu är jag här så, så då liksom, varför, varför ska jag tänka på annat? Det känns ganska liksom. Ja men dumt att bara liksom, tänka på framtiden när jag har eh, så mycket tid att liksom, eh, ta vara på nu och vara, vara här och, och göra, göra det jag gör nu. Eh, så det, det är någonting som jag, jag har liksom, försökt lägga åt sidan och, och det har funkat ganska bra nu, nu i alla fall. Eh, kan det till och med vara så att det är en fördel? Alltså, det snackades rätt mycket om det under tränarsäsongen, eh, men nu är det redan klart och då kan du släppa det liksom, och bara fokusera på att spela fotboll? Ja, det är klart. Det, det känner jag väl också. Att det, det är skönt liksom att man, man inte behöver gå i de tankarna. Så det, det är klart att det, det är väl skönt att man inte liksom behöver tänka mer på det. Måste ju fråga, med tanke på att senaste gången du var här så hade vi ju med oss vår IFK Göteborg-supporter Jocke Hanes som började hinta och fiska och hålla på. Var på kartan? Alltså, det, det, det jag kan säga är väl att det, det som alla, alla liknande liksom har läst det är väl det som, som jag kan gå efter. Uh, och in, inte, inte mer än så, utan... Uh, de var där och lite? <laughs> <laughs> ja. Lite så var det väl, säkert. Kan du tänka dig att hyscha dem om du är mål mot Blåvitt? <laughs> jag vet inte om jag har den där i mig att hyscha något lag, faktiskt. Uh, jag, jag måste nog jobba upp lite, lite, kanske lite självförtroende på <laughs> målfronten för att kunna göra så mot Det Då är det ju bra att du går till Djurgården där han norrbaggen finns, Gulliksen. Här <laughs> <laughs> är bra på det där. För att man kör t-shirt under med såhär, bara fem miljoner frågetecken <laughs> mot <att> förlovad <laughs> Ja men jag har ju faktiskt eh, ett självförtroende som jag kan hjälpa dig att jobba upp här för vi måste ta det nu när du är med att vi har ju en väldigt nära relation du och jag som du inte känner till att eh, du är ju kapten för mitt IFK Norrköping på Football manager och var den första som tog mig till Champions League där eh, så att nu när Västerås kom upp så blev jag så här men vänta nu, just fan, Åslund finns ju på riktigt. Alltså, han är ju min kapten på Football Manager, så jag har en väldigt stark, nära relation till dig egentligen, även om ja. En period försökte bråka dig bort, men då, då blev det lite bänk där. Satte ner foten. Men Har du spelat med dig, eller spelar du FM har du spelat med dig själv? För du är helt otrolig på fotbollsmanager alltså. Jag har aldrig, jag har aldrig rört fotbollsmanager faktiskt. Gör inte det, för då kommer Nej, du skippa träningar och grejer. Ja, men jag kan låta den, låta den vara, vara till dig, liksom. så kan du spela och skicka lite rapporter till mig kanske. Kanske se om jag behöver utveckla någonting. Fattat att du fick liksom Totte Nyman att bråka sig bort för han blev bänkad då på grund av dig från IFK Norrköping. Jag, jag har ju också en kluven relation till dig för ja, det var... exakt. du har förstört Totte Nymans ja, Men du, i helgen då, är det dags för första, första tre poängen och första målet kanske? Jag sitter ju och funderar på om jag ska byta in dig i fantasy till exempel. Det är, väl, det är väl dags nu? Ja, nej jag tycker att, att vi... Ja, men det är klart att vi vill vinna. Inte bara för att det är något speciellt motstånd, utan vi vill ju vinna från första omgången. Men ja, det är klart att vi suktar efter, efter en vinst och speciellt liksom för att göra mål. Så det hoppas jag verkligen att det kommer. Det tror jag det gör. Du, tack för att vi fick ringa. Lycka till i helgen. Kör hårt. Ja, tack själva. Kör ha det bra. Ha det bra. Ciao. Ciao. Hörni, vi är sponsrade av våra vänner på Boomerang. Och när fotbollen är igång betyder också att våren är här och att sommaren börjar, börjar närma sig. Och Boomerang, våra kära vänner, har ju satsat väldigt hårt på linneskjortor som sommarens material. Jag själv har kört en linneskjorta från Boomerang idag, otroligt skön i det här vädret redan nu. De har långärmat som kortärmat och det är högsta kvalitet i olika färger. Och vi har en kod. TUTTO30 ger er 30% rabatt, så gå in på Boomerang.se och klicka hem en skjorta eller kanske två, så är ni fan redo för sommaren. Tack så mycket Boomerang! Vi är också sponsrade av våra nya kompisar på kala.se det är kala med C då som Pluras bror va. Vi kan också kalla dem för elbilsexperterna på Kala för det finns ingen som kan elbilar så bra. De köper, säljer och leasar begagnade elbilar och laddhybrider online och har branschernas nöjdaste kunder på Trustpilot. Så ni hör ju själva hur bra det är. Gå in på kala.se och få en gratis och snabb värdering redan idag. Vi säger tack till Kala Det gör vi definitivt. Nu du Jonte, Nej. så ska du berätta vad fan det var som hände på Guldfågeln. Ja. Du <laughs> får fråga för jag kommer liksom ah, inte... Frågan var vad fan, <laughs> frågan var vad fan hände? Ja ah, vi förlorade en match. Varför? Hur? Uh, Sirius var bättre. Nej men uh, uh, det var, det var, det, det är inte bra liksom. Just nu så, uh, det var absolut inte bra. Uh, jag, uh, första halvleken är väl en, Alltså det, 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 det är en sån travesti till fotbollsmatch eh, från båda hållen egentligen, men jag tycker att vi är väl eh, på något sätt eh, om möjligt sämre än Sirius första halvlek. Ehm, och de skapar ju till och med faktiskt en hel del eh, målchanser. Ehm, sen gör, får vi ett 1-0 liksom och ser bättre ut i andra halvlek. Mm nu åker vi på, oss. och det här kan ju vara en liten tips då för ifall Kim och Tolle lyssnar. Ifall Sirius byter in Herman Sjögrell, då kommer det slås inlägg på långa spelare. Det är andra året i rad vi åker på ett, ett nickmål i matchens sista minut. Från ett inlägg av Herman Sjögrell så alltså Jag förstår inte hur vi inte är mer påkopplade i slutet alltså Men jag är... undrar, vad är din analys av backlinjen eller vad som har hänt där? För, för att jag ändå, Kalmar de senaste åren tycker jag ju ändå har varit ganska svåra att skapa på. Jag, jag tycker ändå det. Och nu, vi pratar om det efter Hammarby-matchen här, att det känns ganska lätt att skapa målchanser. Mm. Liksom. Vad, vad är din analys av varför det, varför det ser ut så? Eller vad är, vad är det som har hänt där? Uh, jag tror att det finns, uh, det, det är en ganska, uh, det finns flera orsaker till att det ser ut som det gör. Uh, Men du håller med om att det ser ut att gå ja, väldigt snabbt till skapat målchans? Absolut, och liksom. rörigt också. Mm. Uh, i, uh, i, alltså det, det verkar som att man är lite osäker på vem som ska Alltså Initiativtagandet eh, i, i backlinjen verkar eh, saknas, upplever jag. Jag tror att eh, Ricardo saknas ganska mycket. Eh, vi visste ju att det skulle bli ett annan, en annan typ av spel med eh, som Brolins fötter. Mm. Men jag tror framförallt att det är ledarskapet som eh, Ricardo bidrog med. Ej alltså, att eh, underskatta. Nej, verkligen inte. Alltså, jag tror inte att eh, Sjöstedt och Sätra är eh, den typen av ledare som Ricardo var. Som liksom, det är liksom marginellt, en, en, en medspelare är margi, marginellt mindre rädd för den spelaren än vad en motståndare är, liksom. alltså, du är. Någon som styr och ställer och någon som gapar och skriker. Liksom. Och jag tycker det är, har varit väldigt tyst. Uh, han, har, han har ju fått en del uh, kritik här i inledningen, Samuel. Dels, vi minns ju målet mot uh, Bayern Som jag tycker att han, alltså det, den tycker jag är oförtjänt. Uh, uh, det är ju verkligen inte bara han nej, som ska lastas för det. Nej, uh, Sen är det ju en beslutsfattning där det går att ifrågasätta såklart. Samuels spelförståelse. Mm. Men bollen är ju inte mål. Han spelar ju inte på, passningen går ju fram till Magashi Ja, och sen också så handlar det om vilka som visar sig också. För det är, det är ju, han, har, han har ju ett alternativ, det är så vi ska spela, vad är resterande ja, och medspelare? Där vi, och det där är liksom... har vi lärt oss är instruktioner. Alltså, ja. Det är ju identitet. Ja. Sen har ju jag, alltså, kan, kanske att det är min bästa spaning i år. Man gillar ju inte att prata om de spaningarna som blir fel. Men en som är rätt, och den var jag tidig på. Det är att Kalmar och Elfsborg borde ha värvat varandras målvakter. Ja. Mm. Ni borde ha värvat Isak Pettersson och Kalmar eller Elfsborg borde ha värvat Samuel Brolin. Ja. Mm. För att det, det är egenskaper som är... Nu har, ni, liksom, ni, har, ju, ni, har ju, ni har ju fel mål. Sök dispens att få byta bara, så är problemet löst. Jag, jag, tror, ju, jag tror att, jag tror att eh, Isak Pettersson är kanske lite dyrare än vad, än vad Samuel jo, men, men Nu är han men, ju också bänkad, så nu är han ju beredd att ja, gå ner lite att, för att få spela. Säkert, säkert. Det kan vara ett alternativ. Men Säkert, alltså, säkert. Jag tror ju att eh, eh, det kanske hade varit bra att låta Jacob Kindberg vara husarmålvakt. Mest för att inte liksom, trycka ner Samuel än mer, att han får jobba lite i lugn och ro med, med sitt eh, fotarbete. Eh, för att den matchen som vi har sett bäst ut i år, det är AIK hemma och mm. då Stor um, Det är en sån viktig del av en uppspetsfas. för liksom, nu, nu när man så. jag tycker även att han fick oförtjänt mycket skit i, i, efter Bayern matchen. och jag, man såg att han var påverkad av det målet som vi släppte in. För det var många gånger som det var riskminimerat, man skickade upp bollen långt istället. Um, och, och det blir vår uppspelsfas blir helt rubbad av det. För Det är en sak om du har det som strategi, att du ska skicka långt och du, ska, du har någon i uppen som kan ta emot bollarna. Men vi har ju för fan alltså det är ju liksom... Simon Skrabb, Jakob Trenskov och, och Magashy mot slut liksom, mm. Hur ska de kunna mäta sig med någon form av backlinje? Och då står ju vårt lag så jävla lågt ner. Ja, och jag tycker Det där är intressant. också För att man, Skrabb har ju försvunnit rätt rejält i säsongsinledningen. Och jag tycker även mittfältet har varit sämre än man tänkt. Det ska vara För att det är ganska bra mittfält. Men det känns så mycket av det beror på att uppspelsfasen är helt off i, ja. i, i Kalmar. just nu Och, och det, ser ju, alltså jag tycker det syns så tydligt att när man spelar ett spel som är så tydligt instruerat och baserat på hur uppspelningen ska se ut. Om de inte funkar, då försvinner ju allt annat som ska funka Men också. Är, det, är det bara den anledningen du ser, för att det var det jag tänkte komma till också, att så här, Samuel Brolin är ny och inleder mm. svagt, då är det lätt att rikta fokus mot det. Ja. Simon Skrabb vet man vad han kan, ja. men ska vi värliga ärliga har han varit osynlig två gånger i 90 minuter. Mm. Ja, alltså, och, och sen, man ska inte underskatta det här hela gasten också, för att det har gjort att vi har varit att hoppa mellan olika träningsplaner och olika underlag. Och det har gjort att vi har fått dra med en massa småskador och förslitningar. Alltså Simon Skrabb har haft ganska mycket problem med sin rygg eh, under hela eh, försäsongen för i stort sett. Alltså mm. det är ju eh, en sån sak att konstgräsplaner kan ju vara väldigt olika och då kan du inte belasta på samma sätt. Eh, och och det, det, jag tycker det är, ganska, det är ganska tydligt för de spelarna som är nya mm. eh, ser ju inte bra ut. Alltså Magashya har ju också sett eh, alltså, katastrof. Uh, och, och, det, och det är inte så här att det är dåliga fotbollsspelare, jag tycker inte Samuel Brolin är en dålig fotbollsmålvakt. Men de har inte fått nöta på det viset med första uppställningen som man skulle behöva. Mm. Alltså Lasse Sätra är ju en, en stor och tung pjäs och inte, inte svinung liksom. Alltså hans, du kan inte belasta honom hur mycket som helst. Simon Skrabb då som har haft, gått runt och liksom spelat på smärtstillande och eh, haft eh, liksom känningar lite eh, framförallt i ryggen då. Det, det blir eh, det, som är en sån nyckel i, våran, alltså i hela vår spelidé, han är ju nyckelspelare för oss, att de inte kan nöta och träna och få in de nya spelarna, det tror jag är en jättestor anledning till varför just ja, men våra nyförvärv ser ganska eh, vilsna ut. Men eh, om det finns något positivt att ta med sig från de här två inledande omgångarna så är det ju ändå Trenskow som har sett eh, mm. bra ut, bra mot Bayern, skapar mycket målchanser, hade lite strul med avsluten där, här får han spräcka målnollan. Va, va, vad har du att säga om honom? Jag men, och det var, har ju Jens varit inne på även här tror jag, ja. eh, att eh, Trenskow, eh, att han såg att det finns eh, väldigt stor utvecklingspotential där och att han trodde att han skulle ha ett bra år och det, det tyckte jag man såg under föregående år också men, men han hamnade väl lite sådär att man kanske spelade in honom och, och det fanns andra alternativ som, som just då var bättre då som, som kunde äh, systemet på ett annat sätt. Men, men äh, helt, äh, helt enligt plan skulle jag säga. Äh, jätteduktig med, med liksom en irrationell snabbspelare också, våran, kanske vår enda äh, riktiga vårt enda riktiga hot är djupled. så att Det ska bli väldigt intressant att följa honom. Den här säsongen. och säsongen Han kan nog stänka in ett par till. Vad ser du eller vad vill du se för förändringar i matchen mot Blåvitt? Nej, men jag tror ju så här att alltså Blåvitts pressspel är ju väldigt intensivt. Och de är ju ganska duktiga i just den delen av utav, utav spelet. Så att det är också lite därför som jag gärna skulle vilja se eh, bra fötter längre ner i banan för ska vi kunna spela oss ur den pressen eh, så måste vi ha, eh, det, kan inte vara, det kan inte vara den typen av osäkerhet och, och behöver vi slå långt då på de spelarna som, som, som vi har i, i dagsläget så kommer ju Blåvitt bara trycka oss djupare och djupare och djupare längre ner i, i banan och till slut så blir det ju liksom Halmstad match av det. Så jag skulle gärna se uh, uh, kanske att man spelar Kinberg uh, från start. Han har liksom gått bakom Riccardo, han kan laget, han är lite mer rutinerad och kanske inte påverkas av, um, alltså har lite bättre psyke än vad en yngre målvakt har. Um, och, och sen skulle jag nästan vilja säga Ronny Jansson också bredvid Lasse Sätra i mittlåset, för jag tycker att hans fötter är Betydligt bättre än Sjöstedts, men jag, jag tror att det kommer vara Sjöstedts och Sätras som startar den matchen. Men tror du det blir samma lag som mot Sirius? Det tror jag, kanske i så fall om det blir någon typ av förändring så skulle jag nog säga att Dino Islamovic kanske kommer in. Även om han har fått märkligt lite speltid, för han borde faktiskt vara i någon form av matchform just nu. Så att jag Kanske att Dino Islamovic kommer in och i så fall så behöver vi ju flytta på någon av Ring eller Trenskow och Ring Trendskov såg ju... inte? Nej och Ring var, var väl kanske det stora utropstecknet bakom Trenskow, han var ju faktiskt, han har ju väldigt mycket fina aktioner mot, mot Sirius och du petar ju inte din lagkapten liksom så att mm. eh, svårt men jag tror väl att vi kommer få se ungefär samma samma start här. Bara. är ju liksom Kalle Gustafsson och Johan Karlsson har ju börjat träna för fullt med laget. Så att... Jag tänkte fråga där om Kalle för att nu, jag tycker ett mittfält, alltså det är tre bra spelare som spelar nu. Mm. Och Sirius har ju kanske en, ett av seriens mest underskattade mittfält, men mittfältskampen förlorar sig lite mot Valta och Stensson den här matchen mm. också. Och det ska man ju säga att så här, det är nog många som kommer bli chockade av Valta och Stensson. Det är ett otroligt yeah. bra inne i mittfält. Men hur, hur känner du kring mittfältet? Vilka tre vill du helst ha där om nu Kalle närmar sig spel igen och så. Uh, jag uh, det, är, det är svårt alltså. Uh, men jag, jag skulle väl helst av allt se ett uh, treman mitt fält med uh, Kalle Gojani och Melker. Tror mm. jag nog. Melker och, och Roma eller väl få bytas av lite då. Mm. Uh, sen så småningom så hoppas jag att Magashi ska kunna spela där också. Mm. Uh, men, uh, men just nu så, så ser han inte riktigt ut att vara Helt i, liksom inspelad i, i vårat spelsätt. Det är så himla nedrigt för både er och oss att liksom Sirius som hjälper Loki har skaffat sig liksom några av seriens bästa mittfält. Ja, men Vad alltså, fan ska man göra? Men, men, men det är också så här, alltså så här. man kan ju prata om, man kan ju prata om kris eller liksom, jag var ju liksom, mestadels var jag så jävla förbannad för att agerandet vid 2-1 målet är det finns, det, är liksom, det finns ingenting att skylla på. Det är, det är Sirius har två spelare eller fyra spelare på på offensiv plan halva. Mm. Varav en är i offensiv straff mm. Ja, och en är på väg in ja. och det är liksom så att det står fyra, fem spelare och bara tittar. Mm. De, tar, de går inte upp i någon press de följer inte med några löpningar. Han får ta och sin egen retur och, ja, ja, alltså, och det är ju också jag har sett någon som försökt Lassa lasta Brolin för det Man bara, alltså han nickar från en och en halv meter. Och de tycker att man ska styra den här bollen åt vänster eller ut till hörna. Bara, alltså, är det, det är en reflexräddning ja, alltså, ja, ja. nere till höger om mm. honom. Alltså, det är helt Nej, det är en omöjligt. En fantast... det, är räddning, det är en svinbra alltså. räddning. Alltså, liksom, Försöka säga att ja, men den där ska åt vänster, de bara, hur? Det, det är omöjligt. Men, men just alltså, att inte göra det är bättre. Uh, och också då att det är Herman Sjögrell för andra året i rad som slår ett inlägg ja, som ni, vi nickas in Han är in ju världens sista. bästa inhoppare. Alltså, han gör poäng varje gång han hoppar. Hans, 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 hans grej är att han slår inlägg. Och, han, de, han, och, och det ja. är liksom så här ut på honom direkt. Jag, jag Men hur mycket här, känner alltså. du att det är ganska lugnt om ni tar poäng, eller om ni vinner mot Göteborg? För att jag menar, Hammarby borta en tuff match och Sirius Alltså och ja, och Sirius har vunnit nio av de tio senaste matcherna. De är ju helt ju galet bra just nu. Ja. Salech är ett odjur på topp. Liksom. Ja, alltså, Sirius, att eh, alltså, slår ni Göteborg, då, då kan man väl ändå gå vidare härifrån och känna att oh, ja, vi kan nog ändå göra en helt okej okay ja, säsong? Liksom. Absolut. Och, alltså, så här, det var lite det jag, jag, jag tänkte säga. Att, att, äh, alltså, att förlora mot Sirius och Bayern, äh, det ser inte jag som något, någon chock, direkt. Alltså, mm. Många tänker fortfarande Sirius som alltså, ett... Vad ska man säga? Nej, ja men det är ett en lag enda. man ska slå hemma ja. liksom. Men jag tror att de kommer göra en jättebra säsong. Jag hade dem femma innan, innan eh, säsongen och jag är nästan beredd börja att flytta upp dem lite nu med mm. tanke på att Häcken och Älvsborg har sett lite sådär halvskakigt. Eh, för jag tycker att de, eh, de har mycket på plats i sin organisation och i laget. Eh, så, så det slår vi Blåvitt och tar tre poäng där, eh, eller krysset för den delen och liksom bara får spräcka poäng nollan jättenöjd med det. Eventuell... Jättenöjd är du väl inte ja, men, oh, ja, men, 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 men tre poäng är jag jättenöjd med, kryss ja. då är jag nöjd. Men vid en eventuell förlust, är det liksom att det börjar bli en liten, liten kriskänsla hos äh, Jonte då? Eller är det, känner man att ändå så här? Kris vi vi, ja, vi, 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 vi pratar lite om Västerås, här, någonstans att man har ett grundspel som gör att man kommer känna att fan, man kommer ändå börja plocka de där poängen. Och lite som Sirius förra året, man bibehöll sin spelidé och sen fick man ändå skörda mm. jävligt mycket vinster under hösten. Känner du någonstans en känsla att man ändå har har den här grunden som kommer göra att göras, fan, poängen kommer börja komma eller kommer det börja kännas oroligt på riktigt? Nej, alltså så här, jag, jag tycker att vi visade det under förra säsongen och det har ju inte varit, så. Alltså visst vi har, tappat, vi har tappat spelare liksom. Eh, Ricardo en ganska viktig spelare och, och eh, både Mileta Rajovic och Dennis Hymmet. Men jag tycker att vi, eh, organisationen och Henrik Jensen har visat att eh, de kan göra bra resultat. Sen får man liksom inte drabbas av panik. Vi kan inte drabbas av panik likt större lag. för vi har inte, det som inte ekonomin till att drabbas av, av panik på något sätt. Men, men hela vår hela våran arbetsplan och strategi måste vara långsiktighet. och Då kan du inte liksom börja gå ner i någon form av krisläge efter tre förluster. Um, det, det, det funkar inte, då åker man ur. Um, och, och, alltså, så, så små marginaler har vi att jobba med. Uh, så att jag, jag, jag absolut inte, men däremot, så här, skulle vi förlora mot Blåvitt, mot Elfsborg, då är det ju en riktig jävla pissmatch mot Geis hemma i omgången efter. Uh, och för fan för uh, Geis hemma alltså. Uh, den, den matchen, <laughs> då, kan du bara liksom, då kan man ju bara liksom lukta lite på krisen, alltså, och skulle det bli torsk i den, då... Då kanske vi nog börjar... Då börjar du snegla mot knappen i alla fall. <laughs> ja. I då är det läge att trycka. Ja, verkligen. Men bara in, innan vi lämnar Kalmar här då. Mm. Du hade någon liten ny nyhet om Kalmar som du skulle berätta. Det var någon liten krisgrej där nere. Där ja. vi, pratade, vi, vi pratade om Värnamo där, du sa att ja, men jag har någonting att berätta från Kalmar. Jaha, nej men det var ju den här med, med gasten, att de, inte kunde, att de inte kunde skotta skiten. Ja, det det. Äh, nej. Så det är ju fortfarande det liksom. men, Det kommer att gå ja, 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 alltså, den, den består alltså. framförallt. Ja, verkligen. Så nu ska de göra om det i maj också, så att Aj, det blir väl ja, en ospelbar då med. Så att sex månader tror det det blev. Eh, mm. Vi ska ringa Dogge. Snacka med Albi då spyr i sin egen mun just nu. För att vi ska Jag var the bigger av... man. Jag hörde av mig till honom på kvällen, grattade och sa att de såg jättebra ut. Det var ändå fint. Och han har fortfarande inte svarat? Jo, han, han skrev, Åh, fan vad grymma vi är. Så där, så. Fyra, fyra i X-Gadron? Nej, ah, där... 360 eller något bara. Ja, ah, bara. <här> bara. <här> bara. Uh, vi får väl se vad, vad Dogge har att säga. Nu har vi honom med oss i alla fall. Tjena Dogge! Hallå, hallå! Tjena, Hur mår du? Jag mår grymt. Har du, gått, har du gått på mål den här veckan? Ja, det har man ju fan. Eh, ordentligt med hybris. Så det är kul. Du skrev på Twitter, en av de bästa Mjällbyinsatser jag någonsin sett på Strandvallen. Ja. ja det är, man försöker göra någon så här snabb reflektion av vad man kommer ihåg. Jag har ändå jävligt bra minnen när det gäller gamla Mjällbymatcher. Man kan ju hitta några matcher från division 1 där vi var helt överlägsna. men Eh, så här i allsvenskan så går det nu in på topp 3. Vi har ju Malmö hemma också där vi leder med 3-0 i halvtid, 20-10. Eh, också en ruggig match. Vi vann med 4-2 slut. Men spelmässigt och hur mycket målchanser vi skapar så... Ja, eh, det var ju grymt. Man, alltså man, när man tittar på Mjällby annars så kan man vara glad ibland om det är en, två bra målchanser i andra halvlek. Eh, eh, men här var han, man ju inte andas ens utan det var ju målchans efter målchans. Hela jävla tiden. Det var väl när vi gjorde trippelbytet som det dog lite. Men fram till dess så var det, nej vi bara körde ju. Vi bara körde. Vad var det som liksom, för att det går ju, när det blir den här typen av matcher så blir det ju alltid lite hönan och ägget diskussioner. Att var Mjällby bra eller var PK usla? Mm. Alltså, kan inte man få vara båda? Jo, jag tycker faktiskt också det. <laughs> jo, måste det, alltså vara det, någon det, det kan det ju få vara, men man har ju läst en del Peking-supporter som säger här ja, ja, Mjällby, egentligen var det bara vi som var dåliga. Ja, jag vet. det är så svårt. Det, det, jag är för och söka för att kunna lägga den bedömningen. Men... Äh, nej, det var bra, alltså det, det måste man ju kunna säga. Och Det är inte bara laget tycker jag, liksom, som, som sitter ihop som en helhet och är riktigt bra. Utan det var många riktigt bra individuella insatser där det är bra prestationer från, från spelare också. Mm. Så ja... Ja, men jag tyckte att eh, om jag ska liksom snabbdra vad jag såg så var det ju ett Peking som vek ner sig totalt och framförallt tappade huvudet när vi gav bort 1-0 men det krävs ju också att som motståndarlag hanterade det och på det sättet Mjällby gjorde att de bara sköljde framåt på ett helt gal. Alltså jag tror wingback Elliot Straud hade liksom fem avslut i offensivt straffområde så alltså, det säger ganska mycket om hur mycket framåt Mjällby körde och jag tycker att även om, även om jag tycker IFK Norrköping vek, vek ner sig totalt och, eh, vad fan, riv kontraktet med varenda en känner man ju där och då i princip. Så krävs det ju ändå att göra något av och jag tyckte att det sättet Mjällby gick ut och tog tag i matchen och körde var enormt imponerande just eftersom det kommer från det här snacket om att vi ska våga vara lite mer fram och slutet och vi ska, vi ska våga köra lite mer när läge ges. Liksom. Och det mm. gör de ju verkligen här. Och jag, jag vet inte, Vi pratade om Sirius briljanta mittfält som man inte tänker så mycket på. Det var ju exakt samma grej i tycker Mittfältet är ju helt, totalt dominant den här matchen. Ja, alltså det, de tre spelarna där är ju... Man har ju, bara, så man har ju tryckt så jäkla mycket på Imam. Och det är klart man skulle kunna trycka in Imam om man, man flyttar någon av anfallarna liksom och, och spelar med två tio, men de tre, röjkar och Gustavsson-Gustavsson, och har ju gjort... Två otroligt bra matcher nu, de två första matcherna. Det Känns som ett oerhört stabilt inledningsfält just nu. Men, men just det där snacket som tappar inne på, att så här, ni har, det är ju en jävla trygghet att ni har visat på de två första omgångarna bara, att ni kan vinna matcher på olika sätt. Men mm. var du det är, det är klart att du kanske var förvånad, men jag ställer frågan ändå. Alltså, hur förvånad var du över att få se... för Det har ju pratats mycket om den här nya ass och spelarna har berömt att så här, vi har jobbat mycket mer på offensiven, och det är inte bara långa inkast och sjunga och kriga in bollen i offensivt straffområde, utan vi ska också kunna spela oss till målchanser. Hur förvånad var du över att se den typen av grejer sitta så pass fort? För ni såg ut som... Det var liksom Real Madrid där ute. Eh, ja, det var, det, det var verkligen eh, som du säger. Det var det var typ första man sa. Vi ser ut som, som pri, prime Liverpool liksom när vi, eh, efter matchen. Eh, alltså jag tycker ändå att när man har följt laget nära att man, man kunde se tendenser på försången. att vi, vi ville vara offensiva. Vi gjorde mycket mål under hela försången. Eh, men visade också att vi kunde stänga matchen. Till exempel mötte Djurgården i en träningsmatch. Eh, så, så tycker jag vi var bra offensivt den matchen fram Det är egentligen vi har målet och vi försöker stänga matchen. Jag tycker man kunde se sekvenser första kvarten mot, eh, mot Hammarby i Första 10 minuterna även om, om det är inte är mycket tid så tycker jag ändå att man kunde se någonting mot AIK att eh, det är verkligen ett eh, ett spelsätt där man vill spela lite fotboll framåt och, och det ska vara hög press och, och eh, bollen ska rulla längs eh, backen. Eh, så att jag tycker ändå man har sett tendensen men att det sitter så jäkla bra Eh, det trodde man kanske inte, men sen är det lite som tappar sig också. Att det sig blir ju uppförsbacke för Norrköping när de ger bort eh, målet. där. Eh, sen kanske man tänkte att ja, men Norrköping kan få en liten injektion att man rädda Alexanders straff, där men, men så blir det inte. utan Man bara fortsatte köra, där, och det är man ju inte van vid att se i egentligen. Där man är man rätt glad annars. att stänga matchen relativt tidigt eh, när, när man leder. Så att eh, Det är sjukt imponerande. Vad eh, tänkte jag säga? Eh, jo, eh, gällande inramningen. Det vart ju på sin plats med lilla Löken-hyllningen. Hur, hur var det liksom inför, inför avspark? Det har ändå varit rörigt runt Löken. Liksom. Vi minns höstas, att det var tjurigt och lite grinigt och lite gliringar som passades till höger och vänster. Eh, ja, det har ju definitivt varit rörigt och, och inte helt snyggt och bra alls eh, heller för den delen. Eh, så det här var väl kanske det bästa man kunde göra i situationen, att han fick ett värdigt avslut. Eh, det blev ju någon form av avtackning där lite innan spelarna gick in för, för uppvärmningen där han fick komma ut och, och ta ett litet varv runt vallen. Eh, Magnus Semius, ordförande, höll ett litet tal och alla alla knattebollkallar hade upptryckta tröjor med hans nummer på, på ryggen och sen lite olika ord som symboliserade honom. Eh, och sen så då ett, ett, ett riktigt stabilt eh, tifo vid inmarschen. Så sett i förutsättningar vad Strandvallen har ändå för, för sås publik och, och möjligheter göra en snygg avtackning, så var det väl eh, en bra sådan. Tycker jag. Det håller jag sannligen med om. Du, de här två första insatserna, då? Eh, som jag var inne på, ni har vunnit på ett mjäll, klassiskt Mjällbyset, men också på ett nytt. Ni står på full pott efter två spelade matcher. Har förväntansbilden förändrats? Alltså Har hybrisen kickat in? Eller vart, vart står vi där? <laughs> Ja, det, alltså det måste jag kunna säga att Det är Europa nu. Det är, och det är, det är fan gött det. Aa, alltså jag gillar det. Nu är det Europa det, som gäller. Ja, ja det är bara, jag är inne och kollar tabellen nu. Det är Europaplats. Tabellen är helt perfekt nu nästan. Det var eh, Malmö som ska ner någon placering där. Sen är det, det stabilt. Jag var inne och tittade på Allsvenskans hemsida. De har ju inte ens korrekt tabell på sin hemsida. Vilket, fascinerade mig. Mjällby står på fyra poäng efter två matcher. Starkt. Det, ja, är det, det, är det bästa bra. år som Mjällby-supporter, om vi liksom summerar de här senaste 365 dagarna. Det är Svenska kuppen, final, börjar allsvenska säsongen 2024, bra. Dubbelpiska Malmö. Ja, otto kuler in, Noah persson kuler in. <laughs> Jävla var ja, det, det är bra, bra, bra med till nu, det måste man kunna säga. Så det, ja, det det. och du vet ju vad man brukar säga, den slitiga gamla klyschan, men tabellen ljuger inte. Nej, nej, det gör den inte. Det <laughs> är där uppe ner. Och också, eh, efter solsken kommer regn. Ja, ah, just det, Jonte är här. <laughs> Jonte är så passa här på ni och... ut nu med andra ord. Det är det Jonte vill säga. Eh, men du, eh, i helgen, närmare bestämt imorgon, så kommer ju stora mäktiga Gnaget på besök. Eh, ja. Då var det ju också ett Mjällby som skulle stå högt och det skulle trillas boll och backlinjen mm. skulle gå uppe vid halvplan. Och så sa det pang och så var det 0-2 i rökan. Alltså, tror du att Mjällby Kommer våga... Alltså de två offensiva hoten AIK har, låt oss vara ärliga, heter Rui Modesto och Johannes Pittas. De är snabba ja. som fan, de är duktiga i djupled. AIK har visat sig att man ser noll prestige i att spela vacker fotboll. Utan mm. Kan vi kontra, då kontrar vi. Kan vi slå långt, då slår vi långt. Står vi lågt, så står vi lågt. Vill Västerås äga 80 boll på Friends, låt dem göra det. Tror du Mjällby vågar göra samma sak som man gjorde mot AIK senast, och stå högt? Eller tror du att man kommer dra tillbaka styrkorna lite för att inte bjuda mäktiga Gnaget på ytor? Det, det, det är svårt. Det, det känns väl på något sätt ändå som att det var konstigt om Mjällby kastade bort sättet som man spelade mot, mot Norrköping. Att, att man vill bygga vidare på det. Men samtidigt är det som du säger, släpper man in två enkla mål mot, mot AIK, då, då hämtar man inte upp det. Det gör man inte. Så att, Kanske att man får vara lite lite mindre eh, ambitiösa sitt sätt att spela. Samtidigt, så hade vi tagit ledning i den matchen, där första tio, eh, så kanske vi hade löst det. Eh, eh, och, och Det är faktiskt två eh, mål med rätt så små tillfälligheter, de som, som, som AIK gör i Det, är det, där, definitivt. Jag. det är det definitivt. Eh, så att... Eh, ja, eh, jag tror inte man kommer ändra jättemycket faktiskt. Eh, laget kommer väl typ vara detsamma. Det är väl Imam möjligtvis som, som är kvar på bänken nu med tanke på att de andra har det bra. Eh, eh, annars så är det nog så såhär Du kommer nu få fortsätta spela på, på, på vänster och tror jag även om man hade jobbigt på den kanten i, i kuppen. Alla tre målen kommer därifrån så det skulle vara om om Torstensson och gänget chockar lite nu och sätter in stål där istället och flyttar över Herman. Men, men det var också att kasta lite Strauds hype i pappersgården. Så att, eh, jag hoppas inte det. Men eh, man vet aldrig. Man har chockat lite ändå med lag laguttagningar under kupp och försång, tycker jag. Men håll med om att eh, matchinledningen och den inledande matchplanen kommer att bli väldigt intressant i den här matchen med tanke på att lagen möttes för alltså, det var väldigt kort tid sedan. de möttes. AIK mm. väldigt tydligt ville straffa Mjällby på omställningsspel lyckades, även om det var små marginaler. Ja. Samtidigt som Mjällby kommer ifrån en jävla panginsats med just det spelsättet. Det är såhär, å ena sidan, man vill inte rucka på det man gjorde mot Peking där man går ut och är Real Madrid. Å andra sidan, står man så högt mot AIK som man Modesto och pittas, då riskerar man också att bli straffade på det sättet. Så att det är verkligen det blir en intressant matchinledning. Ja, det blir oerhört intressant. Jag kommer ihåg att uh, när jag var med här inför cupkvarten så pratade vi om att uh, vi var väl alla i studion överens om att det inte skulle bli över 2,5 mål där. Och så gör AIK två snabba och vi har mål. Så redan första halvlek var vi över 2,5 mål. Ja, så jag vi vill se den här gången, kanske blir 0-0 den här gången då. Uh. Det har väl blivit det två av de fyra senaste gångerna AIK har varit på besök tror jag. Mm. Ja, det blir det förra, förra året, på ja. våren i alla fall. Jag tror vi har varsin seger och 2–0–0. Det, så kan det vara. Så ett det snabbt tips till dig där, Svanen, det är att inte ha spelare som eh, bara rakt av ger bort ett mål första tio, för det, då blir det tungt. Nej men Det Borten. tror jag Henning har tagit med gubbarna. <laughs> okay. Att ge inte bort ett mål första tio. Ja, vi körde, Alm körde istället. Testa det den här matchen också. Det här är en dum idé liksom. Idé. Men jag tänkte, är det inte det som, som kan komma att bli Mjällbys utmaning i, i år? Då? Alltså just lågt stående lag. Alltså, det är ju en sak att möta Häcken som ska vara bollförande och vill framåt och Peking som Ja, vad nu Peking håller på med. Det, mm. <laughs> det är, liksom det är bra, alltså. Öppna spel både framåt och bakåt. Liksom. Det, um, men, men är det inte det som kommer att bli... För det är ju en helt annan typ av matchbild om det skulle vara så att AIK drar hem styrkorna. Ja, minns, och ska man luckra mot, upp det, det alltså, kräver förutom, ju någonting helt förutom annat. Förutom straffen, så skapar ju inte Mjällby jättemycket målchanser på AIK, trots att man Nej. dominerar havet Nej det är någon fast situation i andra halvlek. Men det, nej, det, jag tror du har helt rätt där Jonte faktiskt. Att, och det var väl Mjällbys problem på hemmaplan förra året också. Det, vet jag, Älvsborg backade hem rätt mycket mot Mjällby, de har mycket boll. De har en målchans, i mål. Halmstad backade hem mycket. Mjällby mycket boll, men skapar inte mycket målchanser. Så att, Det är väl de grejerna man har tryckt på och de har sagt att de ska utveckla. Så nu är det lite... Upp till bevis är det väl inte med tanke på den här inledningen, men, men det hade varit intressant att se hur Melby hade kunnat eh, visa resultat av det jobbet man har gjort för att liksom luckra upp lite mer eh, lägre försvar, även om det inte är många lag som, som kommer få, få um, luckra upp AIK så lätt. Um, så, så hade varit intressant att se tendenser av det. Mm. Mm. Du, jag vet inte om det blir en bra match, men det blir en spännande match i alla fall. Ja, det blir det. Är, man går in med, med noll ångest i princip. Så det är bara med nöje man åker ner till, till Strandvallen. Skönt. Eh, ja, verkligen. Skönt, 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 för, skönt för dig. Lyx att ha sex poäng på två. Liksom. Man, kan, man kan åka ner och vara lite, ta lite på det, så där, liksom. det Det är läpp. Ja. Eh, jag tänkte säga lycka till, jag skiter i det. Eh, vi hörs istället. Ja. Det gör vi. Ärligt. Ha det bra Dogge. Ha, ha det bra, hej. Vi gör ju Tuttosvenskan tillsammans med våra kära vänner på HelloFresh. Och idag ska vi prata lite om deras schyssta tilläggsprodukter. Så när man har valt veckans fin, fina matmeny som levereras utanför dörren, så kan du också även kasta på lite Schysst frukt, och som att det inte vore nog, även frukost! Oj. Ja men det är otroligt. Man behöver och... aldrig mer gå och handla. Nej, äh, allting bara kommer hem, också i perfekta mängder. Så ofta man köper frukost så måste slänga massa med grejer. Här kommer en perfekt portion med frukost, och frukt, och middag, och alltihopa. Och vi har ju en kod, det är Freshtutto, ger er 1359 kronor rabatt på dina fem första kassar om du inte hello fresh ännu plus fri frakt på den första matkassen. har du inte använt HelloFresh på över 12 månader, så gäller rabatten även dig. Tack så mycket HelloFresh! Säger vi verkligen. Och så ställer vi frågan till Marcus Tapper hur han har det med ångesten för det som komma skall i helgen. Ja, det är fruktansvärt alltså. <laughs> hur mycket tittar du och sneglar mot krisknappen? Ganska mycket. Ja, det roliga det, det är roligt att när man liksom satte sig och, och skulle göra sina tabelltipp och sånt, då brukar jag ändå försöka gå igenom omgång för omgång lite sådär. Och jag lägger ju en dag på det liksom. Och då hade jag ju faktiskt torsk både mot Malmö och Mjällby i de här första matcherna. Men jag hade nog inte målskillnad 1-8 i, <laughs> i den kolumnen och jag hade nog inte matchbild så som det var mot Mjällby. Utan... Inte heller så som det var mot Malmö kanske. Ja, men jo kanske den lite att här där kan vi nog se bra ut men åka på det rejält. Men Mjällby tänkte jag ju verkligen att här det kommer vara två lag som går upp till kamp, vi kommer kunna straffa dem rätt rejält. Men det är ju alltså det är ju verkligen en regelrätt överkörning, en av de största överkörningarna jag har sett i allsvenskan. Ja det är närmare eh, 8-0 än 3-1. Ja alltså det är ju närmare liksom att vi bara ger upp matchen än att vi gör mål. <laughs> Eller liksom ja. eh, det, det är ju helt bizarrt. Och om man, om man kunde sitta efter Malmö-matchen, både vi och Malmö-sportare kunde sitta och säga att Peking såg ändå rätt bra ut men väldigt sårbara. Så här går det ju inte att säga något annat än att vi ser ut som total skit och väldigt sårbara, vilket är en väldigt dålig, en eh, dålig kombination kom, mm. i allsvenskan. Nu handlar det ju om att eh, jag tror så här, Skulle vi gå ut och göra en bra match mot Gajs och vinna den, då tror jag ändå att lag kan känna okej, okay, det var en enorm plump mot Mjällby, men vi har ändå något att jobba vidare på. För att Det har ändå sett ut att vara på väg åt lite rätt håll under försäsongen, spelmässigt framförallt och Jag tror att alla är ganska nöjda med truppförändringarna som gjorts i vinter, men vinner vi inte komfortabelt mot Gais nu, då är det ju total krissäsong. Alltså då, då kommer jag inte kunna sitta här nästa vecka och säga att jag tror ändå det kommer vända, utan då får man redan efter omgång tre ställa sig in på att nu handlar det om att klara sig kvar. Och där trodde jag verkligen inte att vi, vi skulle hamna faktiskt. Så att, eh, det är enorm ångest inför söndag. Och eh, som tur är då verkar det som enorma förändringar i startelva. Ja, berätta vad som har Äm... För det har ju varit ett skadeskjutet Norrköping som har inlett den här säsongen. Ja, dels har det varit det och dels har det varit konstiga laguttagningar. Alltså jag har skrikit mig inför Mjällbymatchen hes över hur man kunde ta ut vissa spelare igen som jag tycker enskilt låg bakom förlusten mot Malmö genom att slarva bort boll så att de fick läge på läge på läge på läge. Vad tänker du på Hög Jansson? Jag tänker på Hög Jansson, jag tänker på Anton Eriksson, jag tänker på Karl Björk som har haft en katastrofal inledning på serien och inte är högerytter överhuvudtaget så jag vet inte varför han spelat där. Men som det ser ut nu så den elvan som tränade mest som A-lagselva idag på vår träning var Amadeus Sögaard istället för Anton Eriksson. Det var Marcus Baggesen till vänster, det var Lushaku som är tillbaka på mitten. Det var faktiskt Josef Sisei till höger då och Jaya Kalli till vänster på mittfältet. Så vi ska in med snabbhet mot guys här. Mm, Ser det ut som. I en 4-4-2 med Tim Pritsa och Tottenham där fram. som vi fram. Det är den den formationen som har funkat bäst på försäsongen också. Så att, det, är väl där Men det, var också, det, det var också Pritza och Nyman som startade mot eh, Mjällby ja, och är ju inte nära att göra mål. Alltså för, om jag får lägga en minut på ett taktiskt haveri från vårt håll med förutsättning att Mjällby gör det jättebra så försöker vi spela ett spelsystem där vi ska ligga 4-4-2 i försvar och sen när vi får boll och ska börja vara uppspel så ska det gå om till en trebackslinje där Kevin Hög ska sjunka och Tim Pritsa ska sjunka ner centralt bredvid så att det blir Traustason med Pritsa framför sig så att säga. Men någon slags diamant på mitten. Då. Ja. Ja, ni, ni fattar. Vi fattar. Eh, yttra... ja, skitsamma. Eh, det som händer är att Kevin Hög sjunker men Tim Pritsa har ju en anfallets instinkt så han går ju fram. Så under hela matchen är ju Arno Som själv på den centrala mittfältet mot Mjällbys väldigt duktiga i mittfält Och den Alltså jag vet inte. Det är så en dålig match i matchen. Spela ja, en mot tre. Ja, liksom? jo, ja, mot de tre som också är väldigt stabila och duktiga liksom. De är, är bra... Där också. Ja, men de, är bra ja, på, de är bra på... Alltså är de tre mot tre så är de ganska bra, Mjällbys mittfält, på att bara ja. äta upp mm. andra mittfält. Är de tre mot en... Då är de jättebra på det, då, då det slatt, Men, men... Liksom. Alltså, det är ett taktiskt haveri och det, det... efter en kvart så förstår jag inte att man... Alltså jag var ju på nivån att ja men efter 20 minuter, gör byten. Alltså vi måste ändra, det, det, vi ser ju vart det här är på väg. Liksom. Alltså skit i stolthet nu, skit i liksom allt. Det har gått 25 minuter, jag gör trippelbyte här för att vi ser ju att den här formationen inte fungerar. Och det gör vi inte och vi tappar ju mitten helt och därför när vi väl vinner boll, det är ju bara panik för det finns ju ingen, att spe, det är ju, det är ju ingen som är här någonstans. Så att jag tycker... Även om det också är spelarnas psyke och en riktigt patetisk insats så är det också ett taktiskt haveri. samtidigt så att Det är lite synd, det där. När man är båda. För man, vi alla har alla sett att våra lag vara dåliga. och då brukar Man ofta kunna säga att här ser man att spelarna inte kommer in i det, eller, eller att taktiken inte funkar. Men här är det ju allt. Alltså det är Taktik, det är individuella prestationer, det är psyke. Och just då kommer en sån jävla match som guys hemma blir nu. Det, det är liksom det sköraste läget jag har sett DFK Norrköping i på otroligt många år. måste jag faktiskt säga. Men det kanske är helt rätt. Då. Byt, byt fem positioner i startelvan. Våga gå för det igen. För vi kan inte, om vi nu ska jag vet inte försöka ändra taktik och spela defensivare då kommer det att gå tror helvete. Nu handlar det om att se till att... Var lite försiktig ändå och stabilisera första kanske tio minuterna. Det är att Vi ska inte släppa in något första tio för då tror jag att vi slår guys. Det tror jag för att så pass mycket bättre ska vi ändå vara spelare för spelare. Och Det är inte som att hela försången har varit att vi eh, har sett ut som total skit hela vägen utan det är till och från sett rätt spelmässigt okej okay ut. Liksom. Eh, men det, de första tio minuterna här, eh, de viktigaste tio minuterna i FK Norrköping har spelat på många, många år. Alltså. Fredrik, vet du vad man önskar se om det finns någon form av fotbollsgud? Berätta. 01 minut 4. <laughs> Nej, man önskar sig en liten trepoängare för Ggg mot Peking. Och så önskar man sig en liten Kalmarseger mot Blåvitt. För det är nästa omgång, då har vi Blåvitt Peking. Klart det är bra för Oj. dynamiken i studion ah, om vi hamnar i det läget. Är så mysigt alltså. Blåvitt Peking, <laughs> båda på noll poäng. Jumbo och näst-jumbo och så Hanes och Tapper i studion på det. Ja Men... vi kan nästan skicka in dem själva ja, här då. Ja, jag tror att de <laughs> köra en och en halv, två <skratt> <till> <skratt> timmar. De sitter vi utanför <laughs> och bara oj, oj, lyssnar på det härliga surret här då, då drar vi då. upp det på 65 tummarna och poppar <laughs> och popcorn och så sitter vi <laughs> där och bara myser. <laughs> <laughs> och det kommer vara så tyst i den studion också. Då kommer bara sitta helt knäpptysta. Ingen vågar säga någonting Det kommer vara sån här ASMR av suckande bara. Jag har säkrat så. att jag är på plats på Ullevi såklart eh, i omgång fyra. Men, men tappar du in inne lite på att så, ja, du har inte varit helt nöjd med eh, laguttagningen och älverna som har ställt ut på planen. Hur har Andreas Alm liksom, förklarat eh, liksom, älverna han har ställt ut på planen? Han ja, har fått, han fått liksom, frågan rakt? Ja, men han har väl kört eh, tränar sarga ut svaren, liksom, att det är de jag tror på nu och det är de som sett bra ut på träning. Så att... Så att det är svårt att, det är svårt att säga emot det. Jag vet mm. inte hur, hur han tänker och hur det ser ut på träning. Men nu så hoppas jag, och det verkar ju som att eh, vi alla har sett att okej, okay, den här Kevin Hög grejen håller inte just nu. Jag vet inte, han är, han är ung och han är rätt ny hos oss och han har haft mycket skador. Jag hoppas ju att Kevin Hög är jättebra om sju omgångar. Det är inte, jag vill inte att han ska vara out för alltid liksom. men, men här och nu är det för dåligt och han har gett bort mål två matcher i rad i Allsvenskan. Det har vi liksom inte råd att göra. Eh, så att han ska ut som självklart. Eh, Anton Eriksson är också en. Jag, Tycker jag i grunden en liksom helt okej allsvensk mittback. Ja, det som, har vi ju sett. Det ja, ja som mittback. jag tror kommer vara det också. Men här och nu är formmässigt han, det formmässigt och en match Ge Sögård chansen. Alltså, han, han har inte riktigt fått chansen och han är ingen dålig mittback Sögård heller. Han var ju väldigt bra i BP förra året. Eh, Baggesen har varit en av de få som har sett bra ut när han har kommit in på vänsterbacken. Ge honom chansen. Carl Björk har inte funkat alls. Se till att ta in någon annan. Ja, där. vad händer där med Baggesen egentligen? Han liksom? gör, gör ett bra första år. Liksom. Våren är han ju hur ah, fin som helst. Alltså, en utav de som, mm. äh, alltså, ska vi summera Pekingåret, förutom the usual suspects som vi visste, alltså trasa som, vet vi bra. Liksom. Mm. Totten Nyman är alltid mm. Totten Nyman. ny det, väntade något sig något sig det Baggesen. Men Baggesen, du, jag minns hur du tjatade om att det är hans första seniorår. Det är ju ett av de stora positiva utropstecknen från Peking 2023 mm. utanför startelvan 2024. Ja, alltså jag, jag kan... Jag förstår det inte på det sättet att han är så pass ung och så pass bra. Jag förstår nog motiveringen till det är ju att vi inte har en enda snabb spelare på planen förutom Yahya Kallis. Man vill ändå ha in någon som kan springa. Och det är ju egentligen vår enda riktigt så 50-50 konkurrensutsatta position nästan. Att de, de är ungefär på samma nivå. Liksom. Men baggisen måste ju in nu, så är det ju bara. Och jag, jag har väldigt svårt att fatta vad det är, hur dålig Sigurd som kan vara på träning. För att han... När han kommer in mot Mjällby, det är ju första gången vi faktiskt får mål. Han fixar två hörnor och vinner en hörnig duell på ett, liksom två minuter. Det är ju det enda vi har på hela matchen. Och han har sex mål på sina senaste åtta ska matcher innan det. Och han är 19. Och liksom, han är en spelare som gör mål och poäng när han spelar. Och jag, jag förstår inte för mitt liv varför han... Han verkar inte starta nu heller. Jag, jag förstår inte vad som händer där riktigt. För att, jag vet inte, ni såg också oss i höstas, alltså vi var ju skit, men Sigurd som var ju faktiskt ganska bra under hösten. Så att, jag, jag vet inte, det är väl... Det känns ju som, det blir ju ofta så här med Nytränare, tränare, att de hittar sina liksom, de här tror jag mycket på. Och det kan vara oväntade, liksom Kim Hellberg i Hammarby, att det blir Pavle Vagic som helt plötsligt är en som man verkar tro på, ni vet, allt det där. Ja. Och det känns ju som att man sitter på sidan och känner att så här, vänta nu Alm, du har identifierat fel liksom. De, vi vet ju att de du ska tro på är Baggesen och Sigurd som. Det är också typ två av de enda säljbara spelarna vi har om nu ska också vara så pass tråkig så här, liksom. Jo men ska man vara så pass tråkig så nämndes ju det väldigt mycket som en anledning till, eller en positiv grej med att Andreas Alm kom. Att så här, mm. Kolla tiden i AIK, han var jätteduktig på att lyfta upp de unga och utveckla dem och ge dem speltid och de såldes för stora pengar. Alltså Alexander Isak och Robin Quaison. Mm. Och som du säger, Baggisen och Sigurd Gaysen är ju två av de tydligaste. Att så här, här finns det lite pengar att tjäna. Det är, unga mm, det är väl egentligen de och Tim Prica. Ja exakt, liksom. och då sitter två utav dem på kvisten. Så ja. det är också lite förvånande att Andreas Sandberg väljer mm. att bänka de två. Det är konstigt och eh, sen tror jag att eh, jag hoppas och tror att vi kommer få se mer av Ture Sandberg på mittfältet för att han är ju faktiskt den enda som över de här två matcherna, i, eller, ja nu blandar jag nog ihop med Malmökuppen också, men eh, han har liksom sett bra ut när han väl har spelat och mm. hans inhopp sist mot Mjällby var han ju det var, det var en rolig sekvens som sa mycket om vart psyket var på spelarna. Att han kommer in som, liksom, är han nu, 18 fyller 19 i år och direkt ropar efter boll när vi har boll. Att ja, han visade ett självförtroende. Han var, inte, han var inte rädd för något. Nej, men när han ropar efter boll är det ju fyra, fem spelare i vårt lag som kollar upp, förvånas. Va? Vad händer nu? För att det, är liksom, det är ju ingen som vill att ha bollen på hela matchen. Nej, alla nej. har ju panik bara. Och det säger väl något om så här, vart han är och vart... Den typen av spelare är en sån här, När ett lag går piss, då kan det ju vara rätt gött att få in en 18-åring som är orädd och korkad och bara vill spela boll och är duktig på... Alltså, det är då sådana kan, kan vara ganska fina. Och jag, jag hoppas få se Ture Sandberg mer nu faktiskt också. Fan vad gött det måste vara att vara Andreas Alm när det sitter någon sån här liksom FM-kung och, och talar om för honom hur man ska... Ta ut laget, alltså det måste vara så, inte bara det här fallet, det måste vara så jävla frustrerande att vara fotbollstränare. När sitter en massa amatörer och säger såhär, Spyr du den här killen Ja, ja. “Vad vet ni?” “Vad vet ni?” “Ni vet ingenting!” Så känner de mig? Jo, men jag har inte tagit IFK Norrköping till vår sämsta start i Allsvenskan sedan 1916. Nej, nej, nej. Det bara slog mig liksom att fan vad det måste vara frustrerande att vara fotbollstränare. Men det är mycket som är så lätt att Men de får också bra pröjs. Det får de. Det ja, och det och... Måste, ja, det är klart de ska räkna på det. Upp, då men vadå, det är ju det... legitimt också att säga att så här, vi har en Karl Björk som är inlånad, han tillhör inte ens oss. han har varit sämst på plan i två matcher. Varför ska han starta över en 19-åring som har gjort sex mål på åtta matcher? Alltså det är ju, det är ju galenskap. Liksom. Ja, så alltså, hade jag varit Sigurd hoppar in mot Malmö, gör det målet. Mm. Då hade jag också varit så här, och varför får inte jag spela? Ho, ho. <laughs> ja, alltså, vi var inte direkt bra. Nej. Jag hoppar in, får en kvart, stänker en balja. Mm. Nästa match är på bänken igen. Ja, men här då, till helgen avgörs ju liksom vi, vi pratar ibland om när ens liksom säsong sätts. Alltså när, när vi gjorde de här lagavsnitten så pratade man om att när, när förstod Spångberg att AIKs säsong var på väg åt helvete? Och, eh, när bestämmer man sig för att okej, okay, vi kan nog slåss om topp fem eller vi, det här handlar om över halvan. Eller, alltså ni vet. Torskar ni nu, ja, torskar då nu säger du att nu handlar det om att rädda kontrakt. Bara rädda kontrakt. Ja. Alltså jag kommer inte sitta här och Bagdad-bobba mig och säga att allt att det finns tendenser för att det, det kan man säkert hitta någonstans om man vill men det är samma om vi skulle inleda med 3-torsk för att efter guys alltså vi, vi har... Blå, jag har den uppe här nu. Ja, det, det är så Blåvitt borta, Älvsborg hemma, Häcken borta, AIK borta, Bayern hemma. Kalmar borta, BP borta. Ui, oder, alltså Vi kan stå på noll poäng ui, oder, efter tio omgångar om vi inte vinner på söndag. 27 maj där, Värnamo hemma. Jag säger det återigen, jag vänder mig till fotbollsguden. Någonstans där finns han. Ge oss omgång fyra, Blåvitt, Peking, båda på noll poäng. Det alltså, hade varit det... mysigt. Alltså, jag, jag är ledsen, men alltså, vi, det kommer vara... Vet... För så kommer det vara två lag som startar utan nior. Det kommer inte vara en på hela jävla arenan. Alltså det är 0-0, bara kör. Men Jonte, men har, mår du, inte du lite, lite bättre när du hör det här eller? Nej, nej, nej för att alltså det, nej. Det, det är för att, jag, jag slutar vet, med det här, alltså, du, jag ska vet, inte vara positiv. Det, du, det funkar ja, men vet inte. Vet du varför han inte, han inte mår bättre utav det där? För att i Jontes värld finns det ingen fotbollsgud. Det är där han är Det liksom. är bara vet, helvetet. Vet jo. ni vad jag ser nu? Det här är ju karma. Jag kommer ju få rätt på mitt tipp Göteborg hur? men Peking hänger på. <här> <här> det, som är, det är så jävla karma. Fast så att du inte kan vara kaxig över det. Exakt, den. för, för Blåvitts schema är ju också total mardröm. Alltså de har ju fel hemma borta bortamatcher. Så vi kollade det, eh, jag och en polare på Blåvitt, att liksom fram till omgång 14 så är det så här. ja de kommer ta åtta poäng efter 14 gånger. men Peking kommer ju ha 0 efter 10. Ja, den liksom... den, den, den <laughs> twitterstriden är man ändå rätt sugen på. Ah, Tapper ska gå ut och, och, och claima det, jag sa ju det, och så kommer alla blåvita in och ska också, håna. Bara, det kommer bli det största antiklimaxgidret på Twitter någonsin. För att ja. Alla blåvita kommer vilja trycka dit Tapper för att Peking åkte ur. Men de kan inte göra det, för blåvit åkte ju också ur. Och Tapper kommer ju vilja ta cred för att han hade blåvit Ja, men han kan inte göra det, för då vet han hur många som kommer svara med att ditt pissing åkte också ur. Det är ett sånt jävla moment 22 alltså. En cirkel Det blir bara knäppt Ingen säger någonting Vilken mardröm för de som rattar Superettan-podden nästa år när jag och Jocke ska in där. Boka in ett gig i Göteborg i slutet på november. Kan du inte göra det? Eller det kan bli ett terapisamtal eller någonting det du när jag inte. gör min uh, nästa föreställning i Göteborg? På kvällen, dagen efter omgång fyra. Oj, oj, dagen nej. efter matchen? Sa, nej, samma kväll Samma kväll jag, som matchen? Det matchen är vid 15, jag gör föreställning i stan vid 8 på kvällen. Börja kika på uh, större lokal. Börja kika på större Torska lokal kika Torska och, Peking, och, den är det många som vill komma dit. Har du avbokningsskydd eller? Nej. Utökad säkerhet också kan ju vara en, nej, men en... två, tips där, <laughs> två tips där. Skjut inte in avbokningsskydd. Fixa större lokal, för det kan ja. bli... Det kan bli ja, ruggiga bollar, ja, tappert ställa sig där vid för eventuell <laughs> uh, förlust innan börjar vi idag, för, för den blir man ju nästan lite sugen på att åka 100 mil till. Det låter det. som en lördag, med tanke på att det är 15.00. Ja, ja. nästa lördag är det. En lördag också. Söndag. Kika på större lokal, säger jag direkt. Ja. Eh, ni, nu vill jag bara passa på att påpeka att omgång tre står och bankar på dörren. Omgången då allsvenskan börjar för oss som är på riktigt. Alltså omgång ett, då är det premiär. Mm. Hälften av lagen har hemmapremiär. Omgång två, då lever den hypen lite kvar för att det är några andra som ska ha hemmapremiär ja, och, sen och göra sin cirkus. Omgång tre är en omgång helt utan stora rivalmöten, mm. bara helt vanlig allsvensk serielunk och allt liksom, nu börjar, nu börjar det puttra på. Det är så jävla fint. Ja, okay. Jag har sagt att det är två största ångestmötena på säsongen. Serielunk, jag vet inte. Jo men det är det ju. Omgång tre är serielunk. Det är inte riktigt där. Alltså. Ja, okay. det, är jag vill ha, men det är också en jag vill ha, lunket att du känner så här Jag vill ha en poäng innan jag kan säga att det är serielunk. Jag, Nej, ha jag, ha jag säger, jag säger inte att vi är i serielunk. Jag säger att imorgon när omgång tre sparkar igång, då inleds serielunken. Och serielunken ska jag berätta för dig, Jonte, den innehåller ångestmöten, toppmatcher, mm. derbyn. Men jag menar bara att nu börjar serielunken. Och Den här omgången symboliserar också Serielunken perfekt. just för att Skitfin saknar... omgång matchmässigt också. Ja, exakt. Och sätt. Den saknar liksom, den saknar det här lilla grädden. Det är ju bara helt vanliga allsvenska fotbollsmatcher som spelas. Inga derbyn, liksom Stockholm-Göteborg eller Malmö-Stockholm. Eller något sånt, utan helt vanliga allsvenska matcher. Helt perfekt i mm. den här omgången. Och vi brukar ju säga här att det börjar omgång tre. Alltså hur det sett ut omgång ett och två skiter man ju lite i över en hel säsong. Va? Det är tre och framåt som spelar stor mm. roll. Verkligen. Mm. Verkligen. Och vill man kolla på det här härliga serielunket? Då är det TV4 Play som gäller. 2,99 bagare i månaden kostar detta. Då får man också Champions League. Man kommer få EM i sommar. Det är bara sex månaders bindningstid. Man får dessutom Serie A. Man får La Liga. Jag ska kommentera Il Derby della Mole imorgon. Vilken match är det, Freddy? Inte en aning. Torino mot Juventus. Oh. Det är in character att du inte har någon aning om vilken match det är. Nej, det. har dålig koll det, det, det på det ett, faktiskt. Det väntar ett Milano-derby om någon vecka. Inter-Milan. Ja, det har du koll på. Ja, jag koll på. ja jag koll på. Bra. Du vet vilka lag som kommer från Milano. Kör ett det, det, estetiskt italienska nu. Milano-derby, ja det är inte och Milano, ja, det är ja, men det, har, derby, det är derby Och det är dessutom ett El Classico som stundar också i den spanska bollen. Det är då FC Barcelona mot Real Madrid, Freddy så att du har koll på det också. Eh, man ser också Discovery Plus sändningar via sitt TV4 Play-abonnemang. Så det är en jävla edge då för bara 2,99 eh, pickadoller i månaden. Superrättan också! Ja, hur bra då som helst. Då kan ju Tapper signa upp någon form av 36 månaders, <laughs> så har han det täckt liksom till så nästa han både säsong. både Allsvenskan och Superettan? Ja, hur precis, bra som precis, helst! Ja, han precis. kollar ju Superettan. Du ja, det, på ja, ja. det där är en kille som kollar Superettan. Det och har det har länken i avsnittsbeskrivning och, och på våra sociala medier, ja, ja. på Instagram framförallt. Där är man Helt... bara och klickar in till erbjudandet. Helt omöjligt att missa. Helt omöjligt att missa. Sjukt att du sätter att jag är av Skövde år, för vi har ju tre spelare på lån. Ja, jag jag typen ha ögon... va? Kipen, va? Ja, men han är skadad. Och så tog ju Peppra rödmacka här för Giffen också. Han har ju sina senaste tre matcher, han har ju uh, rött, matchens lirare, rött. Det är exakt så Peppra ska se ut. Så, det är så vi vill ha han ja. Sånt han är, ja, han är, Vet du vad han är? Han är precis där han ska vara. <laughs> det är precis så är det faktiskt. Eh, hörni, vi rundar av. Vi önskar alla som ska eh, gå och titta på sina lag på arenor och framför tv-skärmar ett stort lycka till inför helgen. Och så hörs mm. vi igen på måndag. I helgen så väntar också Eh, Totala i Weekend. 11.00 drar vi igång eh, det kalaset. Bilund och Jalken ute på stan. här Kommer vara riktigt bra form imorgon. Och sen Glöm inte bort att swisha 100 kronor till Barncancerfonden. Numret är 90 20 99 1. Mm. Det finns ju överallt på våra sociala medier. och sånt, Så kolla upp det numret och Swisha en hundring. Nej, eller vi, vi eller så. mer. Ja, mer säga. går ah, också ja. bra liksom. Så Men hundkan, hundkan har, man, uh, har man råd att uh, avvara för det. Tycker jag definitivt. Vad va, va, snackade Ingo om? Shoutout till El Braxo, han gav tusen spänn. som swishade in laxen. Till barncancerfonden. Ah, till ah, så Barncancerfonden. Fint. Mycket, mycket, mycket fint utav det. Hoppas fler tar rygg. Nu är det dags för oss att uh, ta helg, vi hörs igen på måndag. Hej. Ciao, ciao. ciao. Alla till parken.